Välkomna till Byggnadsfysik vårterminen 2022. Rickard Öqvist heter jag och nu tänkte jag göra så här att jag tänker börja med faktiskt varför vi är här. Jag tycker det är ett rätt viktigt, en viktig parameter att diskutera, så vi tar den först av allt faktiskt. Här är lite siffror från FN som säger att de har räknat fram att till år 2050 så ska 2,5 miljarder människor flytta in i städer globalt sett runt om på vår planet. Och det är svårt att sätta egentligen någon uppfattning om hur mycket är det här egentligen. 2,5 miljarder, som bara, det är en massa siffror med en massa nollor. Så om man räknar om det här lite grann till något mer hanterbart, så motsvarar det här 14 000 nya lägenheter varje dag i 40 års tid. Där har vi det globala byggbehovet, hur mycket som faktiskt ska byggas om vi ska kunna möta det här. Och ett annat sätt att räkna på det här är att man kan titta på det som att, tänk er allt som någonsin har byggts från tidernas begynnelse fram till idag. Nu ska vi bygga lika mycket en gång till på 40 år. Så mycket handlar det om alltså som ska byggas globalt sett. Det är exponentiell tillväxt vad det faktiskt innebär. Och det här innebär ju då också att ju mer folk som vi ska trycka in på en begränsad yta i städerna, det blir mer människor per kvadratmeter kan man lugnt säga. Så jag är övertygad om att vi utsätts för mer och mer buller. Det blir mer transporter, det blir mer trafik, man kommer närmare sina grannar, och därför allt buller kommer helt ofelbart att öka därför också. Och då tror jag att det kommer bli än viktigare att just hemmet blir som en liten oas där man faktiskt får koppla av från den här bullerexponeringen som bara ökar och ökar. För vi är ju kanske inte riktigt gjord för den miljön. Vi hör ju hemma ute i naturen, och blir det så här megastäder med extrem bullerexponering, så är vi ju kanske inte riktigt, känner oss som hemma i den miljön. Så det här är en viktig fråga som förmodligen kommer bli allt viktigare också ju mer vi lär oss om det. Men det är ju också viktigt alltså att när vi ska jobba och vara ute i verksamheten och hela tiden, så alltså att vi får en bra ljudmiljö så att vi kan kommunicera och tänka på vår hälsa också. Och här är lite siffror från Boverket också just för hur det ser ut i Sverige. Att det finns också ett väldigt stort byggbehov här också. Och som ni ser där, 60 000 ish per år de kommande åren här. Och 7 av 10 bostäder i storstadsregionerna. Så det är ju även där också en stark fokus på stadsmiljö. Men med det sagt så brukar jag också titta på det här med byggandet. Okej, alltså visst. Alltså det första man kanske tänker på när man ser eller hör om sådana här enorma siffror som vi faktiskt pratar om. 14 000 lägenheter om dagen i 40 års tid. Det är klart, det kommer ha en stor påverkan på allt på hela civilisationen. Men här ska jag visa en annan intressant synvinkel som jag själv tycker också är väldigt fascinerande kring det här. Moores lag kanske ni har känt till och hört talas om, det här med beräkningskraft i datorer. Att processorkraften dubbleras ungefär var 24 månad. Och det här har ju hållit nu under väldigt lång tid. Att det blir dubbelt så mycket beräkningskraft vartannat år. Och det som är lite fascinerande med det här med exponentiell tillväxt är ju att det, när man börjar på en väldigt låg nivå så dubblerar man och dubblerar och dubblerar och dubblerar. Det märks ju inte. Det syns ju knappt. Men sen någonstans så börjar det ta fart och då blir det en jädra att åka av. Så bara för att titta på vad det här också då innebär i praktiken, så vi tittar på den här. ASI RED, en superdator som amerikanska försvaret snickrade ihop 1997. Den hade 1 teraflop beräkningskraft, floating point operation per sekund och sånt där tror jag den står för. Alltså, men ja, ju fler desto bättre. Och det här var det snabbaste som planeten kunde uppbringa då 1997. Det är inte så länge sedan ändå. Och den drog 850 kilowatt exklusive kylningen. Tog upp 150 kvadratmeter yta den här datorn. Och den, som sagt, man räknar på kärnvapenberäkningar som var bland det mest komplexa och jobbiga och knacka sig igenom med det här. Och den blev då decommissioned 2006. För då hade det kommit en ny dator som också hade 1 teraflops beräkningskraft.
Det var en konsol för hemmabruk, PlayStation 3. Den gick förbi den där superdatorn. Alltså. Det är inte ens ett decennium det här, det är 9 år. Och sen fortsätter det här. Xbox One när den kom, den börjar ju också bli gammal nu 2017. Den har 6 teraflop. 3000 spänn drygt på Elgiganten kan man köpa något som springer 8 runt en superdator för inte allt för länge sedan. Och här då, senaste Series X, 12 teraflop sticker iväg. Och sen började jag titta lite, bara, ja, men vart ligger spjutspetsen idag då? Så då hittade jag den här då, Frontier, som driftsattes 2021. Den är på 1,5 exaflop. Och en exa kontra en teraflop, det är alltså 1 miljon, den är 1,5 miljon gånger snabbare än ASCII Red från 1997 den här. Och sen har vi den här då, Aurora, som är på väg då, 2 exaflop 2022. Så det går med en jädrans takt nu, de här superdatorerna och beräkningskraften. Och om den här takten fortsätter så kanske vi har den här takten i den här beräkningskraften i fickan om ett antal år i våra smartphones. Jag nu har de inte närheten, men jo, här bara fatta det liksom att få in en superdator i en sån här. Vilka grejer det öppnar upp för. Och sen sägs det också då att kineserna, de är redan där sen ett tag tillbaka på exascale på 2 separata system i dagsläget, men det är lite hysch-hysch om det där, så det sägs så i alla fall. Men 2023 räknar de med att de ska passera 20. Ja, det går fort nu helt enkelt. Så det här är en liten berättelse som jag gillar. Riskornen på schackbrädet. Det sägs så att den som uppfann det här skulle sälja det då till landets härskare då, och ville ha betalt då i riskorn. Och då frågar han, hur mycket ris vill du ha då? Men så att vi börjar med ett korn på ruta 1 och så dubblar vi till 2 riskorn, så tar vi 4 och så tar vi 8. Man dubblerar så här då, varje ruta på schackbrädet. Och ja, men jag har ju så stora rislager, det är inga problem, vi skakar hand och så kör vi på det där. Det var ju en bra deal nu här alltså. Så börjar de räkna på det där. Och när de börjar närma sig där i mitten av schackbrädet, då börjar det bli rätt svettigt. För då börjar det sticka iväg, som ni ser där, 2,1 giga riskorn. Och om man fortsätter rutorna ut så blir det här 461 miljarder ton ris, som är 1000 gånger global produktion 2020. Det går alltså inte. Så, och det här skulle man kunna göra en analogi mot Moores lag också. Och jag tror personligen att vi är någonstans här i mitten på schackbrädet nu vad gäller beräkningskraften. Och det här kommer ju då såklart också att påverka och förändra vår värld i en rasande fart. Och inte nog med att det bara förändrar, alltså det accelererar ju förändringen. Och inte nog med det, accelerationen accelererar också. Så det bara smäller till. Alltså bara att, det är ingen som vet, alltså bara 5-10 år fram i tiden hur världen kommer se ut. Så. Men det gör ju det också att det är så oerhört viktigt som för er nu, alltså med utbildning, alltså just vara agil, flexibel och kunna anpassa sig. För det tror jag är den nyckelförmågan som man kommer måste ha på framtidens arbetsmarknad. Alltså man kan inte vara så här att det funkar inte som det var förr i tiden, så att man gick och tog en universitetsexamen och sen så tuggar man på med den fram till pensionen. Utan nu måste man ju kunna förändra sig hela tiden, lära sig nya saker för att kunna ha en sportkeps att ens hänga med i det här. För utvecklingen, den fortsätter ju vare sig vi vill eller ej. Vi har ju inget annat val nu här än att bara hänga på här. Och det är väl det här också, att när man tittar på de här fantasisiffrorna som jag faktiskt pratar om, att vi ska bygga lika mycket som i mänsklighetens historia från början till idag, en gång till på 40 års tid. Men samtidigt har vi rätt coola verktyg som är på väg också. Så man ska nog inte bara avfärda det som helt omöjligt. Alltså sånt här öppnar ju upp nya dörrar. Det är en spännande tid, kan man lugnt säga. Oj, nu slidar vi väl lite väl snabbt här. Här är då det här färdplan 2045 en från Sverige här nu som man då ska titta på. Nu är vi tillbaka mot mera det här klimatfaktorn i det här. Att, vi är ju där nu 2022. Aktörer i bygg- och anläggningssektorn har kartlagt sina utsläpp och satt klimatmål. 2025 så ska utsläppen av växthusgaser visa en tydligt minskande trend. 2030, det är ju typ imorgon, det är ju jättenära. Då pratar vi om att vi ska reducera med 50% jämfört med 2015 som blir referensnivån. 2040 ska vi vara nere på 75% minskade utsläpp jämfört 2015. Och 2045 så är målet att vara nere på netto nollutsläpp av växthusgaser. Och det här kommer ju att förändra den bransch som ni ska ut och verka i också. Byggbranschen är ju alltså en enormt stora förändringar som står alldeles runt hörnet här också. Så allt ändras och hänga med är det kritiska. Så.
Det är ambitiösa mål, det kan man ju lugnt säga. Men det är rätt våldsamma utmaningar vi ska ta tag i också där för att lösa så. Det krävs helt nytt tänkande. Och givetvis måste vi fokusera på hållbart byggande här om man ska kunna göra det här och skala upp det till den här skalan som vi faktiskt pratar om. Och så här såg det väl ut nu, men de här siffrorna börjar bli lite gamla nu, de var sedan 2014. Alltså att det är ju trots allt så att betong, men det är fortfarande också betongbyggande, är ju en väldigt dominerande del av det hus som byggs idag. Men det är just träbranschen kommer ju väldigt starkt och blir mer och mer som ett sätt att möta det här nu, att få ner CO2-utsläppen och det. Så det gäller ju att om vi ska bygga nu den här skalan så måste vi också bygga husen på ett rätt och smart och klokt sätt. Men sen det här med hållbarhet, alltså det, personligen tycker jag att det kanske är lite för mycket fokus på den här ekologiska hållbarheten. För om vi bara fokuserar hjärnet på den, då missar vi de sociala aspekterna och de ekonomiska aspekterna också. Och de kan man inte glömma. För hela samhället står på tre ben. Med ekonomi, socialt och ekologiskt. Det är som en pall med, eller ett bord med tre ben. Om vi sågar av två av de benen och fokuserar på det tredje benet, det kommer bara falla alltihopa. Så det funkar inte att bara stirra sig blind på ekologisk eller social eller ekonomisk. Det måste vara ungefär lika långa ben här. Och sen kanske man får justera dem lite grann eftersom att det förändras över tid och sådär. Men det är ju där gyllene lilla snittet där i mitten där alla de här tre möts. Det är där man hittar den här hållbarheten. Och det är ju också så, alltså, menar vi, visst, alltså det är fossilfritt, utsläppsfritt. Helt och hållet neutrala är det ju svårt att bli. Alltså vi måste ju existera också. Det går ju åt resurser för att finnas. Men därmed inte sagt att man ska inte göra dumt slöseri i onödan. Utan jag ser det mer som att vi måste lära oss att effektivisera och göra det så smart som möjligt. Och sluta göra en massa korkade grejer. Ja, varav en grej är ju till exempel att spela in föreläsningarna så att man inte behöver sitta och köra dem år efter år efter år. Utan att man faktiskt kan låta det där rulla ut och låta fler ta del av det också. Det är lite grann också en av min personliga dröm, det här med fri utbildning för vem som helst, var som helst. Det där tror jag är en annan del i det här. Och det är därför jag vill så hemskt gärna också bara dela med mig av allt jag spelar in också. Bara ut med det på tuben. Det kan bara bli bättre av det. Så, det var ju lite grann om varför vi är här. Sen en kort presentation av mig då. Jag brukar sammanfatta det som Creative Acoustician Dapper Multi-Instrumentalist. Jag gillar härmode och spelar musik väldigt mycket också. Alla möjliga typer av instrument. Så många, ju fler desto bättre tänker jag. Så det är därifrån jag kommer. Jag skulle säga att jag är 51% musiker, 49% ingenjör. Men det är lättare att betala räkningarna som ingenjör än som musiker. Så därför är det det jag jobbar med primärt. Men sen har jag som insett det här, alltså att det är som min hobby och min passion och min yrke har växt ihop till ett. För man tänker som just musik. Ta de som bygger instrument till exempel, en fiol. De har veta i 500 år hur man ska sätta ihop en fiol så att det förädla trä så att det ska låta så mycket som möjligt. Sen en dag, vacker dag, så trillar ner en polett i huvudet på mig. Men vänta nu, alltså om vi vet hur vi ska bygga fioler och förädla trä så att det producerar mycket ljud, då borde vi kunna ta de principerna och så gör vi precis tvärtom. Då blir det ju tyst. Och det är det vi vill i byggbranschen när vi ska bygga hus. Det är ju bra ljudisolering. Och då var det som bara, ja, det där är ju jättebra idé. Och då, det var då jag bestämde mig för att trycka på avtryckarna och säga upp mig och starta eget och köra då med det här företaget som heter Akkowood som jag kör tillsammans med. Grundades av Claes Hagberg 2018 var det vi drog igång. Sen klev jag in då 2019 och är på den banan är det. Men jag har alltid haft ett ben också i akademin också. Först Luleå universitet men även då här på Umeå universitet så att man alltid har 20% i mitt fall blir det ju så här. Att man, det är en bra kanal alltså att få ta den kunskapen från verkliga världen och försöka paketera om den och göra utbildning av det också så att man får den där kopplingen mot hur det faktiskt används. Så det är en bra grej. Nackdelen är att man hinner inte kanske lägga lika mycket tid på att bli en bra lärare som man skulle hoppas alla gånger för att man är ute och jobbar istället. Men ja, allt är en kompromiss, så är det ju. Jag har en bakgrund från både Tyrens och VSP, då, mellanstor och gigantisk konsult
firma. Det är liksom, Tyréns när jag var där var väl kring 2000 anställda. VSP pratade vi 60 000 anställda. Så det är två olika företagsklimat. Och så sen nu då med Ackerwood när man gick in där så var man två. Så det var en rätt stor skillnad. Men det är rätt kul. Allt har sina för- och nackdelar och det gäller att ni måste hitta något som passar er och er personlighet också. Några av er kanske skulle passa klockrent i den här 60 000 personers organisationen. Medan andra det skulle bara... Och sen finns det säkert någon här också som är precis tvärtom då, som inte tål att sitta i en sån där jättestor men hellre vill köra eget och sådär. Och så sen är det ett långt spektra där, allt mellan. Och man vet väl inte riktigt för man har testat heller, så man måste ju våga prova nytt. Yes. Och ni får gärna hooka upp på LinkedIn också, där jag är väldigt aktiv också och delar mycket ljud och akustik som ju är min huvudämne som jag kan bäst. Sen nu kommer jag också undervisa lite grann i fuktlära också på den här kursen. Men det är, som jag sa, man måste lära sig nya saker också, utmana sig själv. Och på tuben finns det rätt mycket föreläsningsmaterial också, men de länkarna brukar jag dela också på Canvas, för det finns där. Så här har vi då byggnadsfysiken nu. Vi börjar med akustik, nu drar vi igång idag. Kör några föreläsningar med det och en laboration. Och så sen så är då Anders Rebling kommer ta över efter mig då, för jag hade alla tre delar i fjol, men han kommer ta värmebiten i år. Så då byter vi lärare en sväng där i mitten. Och sen kommer jag tillbaka igen på moment 3 då, när vi pratar om fukten. Och den här kursen är ju väldigt viktigt med just självstudier. Ni har böckerna, ser jag, ligger här framme också. Och den är faktiskt, den är riktigt bra den där, tillsammans med övningsboken där. Jag vet när jag själv räknar mig igenom de här uppgifterna och tittar så här, så vart jag ganska frustrerad ibland. För han jävlas lite med när han skriver de här uppgifterna. Så att det är som att man, det serveras inte på silverfat, utan man får sitta och leta och greja och sånt här. Men jag förstår samtidigt tanken med det. För att när ni kommer ut och ska jobba så är det ingen som kommer servera ett dugg åt er. Utan det är ni som får leta rätt på grejerna själv. Och då är det som att han delar vissa grejer och vissa grejer som bara you're on your own. Men det är ju så det är att vara ingenjör också. Det finns i alla fall i boken. Det är ju ett plus. Så man måste lära sig att jobba boken och räkna igenom de här. Om ni kör igenom de rekommenderade räkneuppgifterna där, så tror jag inte ni kommer ha några som helst problem att bli godkända på tentan sen. För det är en väldigt bra uppsättning med uppgifter där som jag rekommenderar varmt. Så håll er i fas med de här rekommenderade uppgifterna som finns i den där listan på Canvas. Det är mycket, mycket viktigt och mycket självstudier där. Hjälps åt också om det passar för er. Det är också bra. Och det går ju ett högt tempo. Det är ju, det är bara några veckor nu och så är det juni och sen är det klart. Så kör hjärnet på den här. Så kommer det bli riktigt bra. Och på Canvas kommer jag då lägga ut eftersom mer och mer material i takt med att kursen löper på. Det finns lite grann där redan idag som ni kanske varit in och kika, hoppas jag. Och har ni några frågor så droppa bara ett mail till mig. Och så mailkorgen är ju som en katastrof. Det är bara som att någon sitter med maskingevär och bara fyller på med nya mail hela tiden. Så skriv byggnadsfysik och så sen är en fråga. Så jag kan söka rätt på dem. För annars är det så jädrans lätt att jag missar er. Men skriv det där så är det mycket godare chanser att det kommer ett svar också. Så jag har väl kommit någon fråga redan som jag tyvärr inte hunnit svara på ännu. Men det där är en bra kanal också. Eller om det är riktigt kris får ni slå en signal så kanske vi kan ta det den vägen också. Jag sitter ju inte så ofta här på... Jag har ju ett kontor här i Teknikhuset, men jag är inte... Jag sitter nog ofta på Ackerwood-kontoret och jobbar så. Men Zoom-samtal och sånt där också funkar ju riktigt bra om det är något man skulle behöva gå igenom någon gång. Ni kanske kör fast på någon sen längre fram när det börjar bli dags att räkna labb och sånt där till exempel. Så det, allt går att lösa. Just det, precis så där ja. Så lite kort här nu då, akustikmomentet då. Vi är på föreläsning 1 här nu, det är ju idag. Föreläsning 2 på onsdag. Observera där att jag var tvungen att flytta. Den låg ju schemalagd efter lunch på ett äldre schema. Men håll koll på time edit där så har ni de aktuella tiderna som gäller.
Så det blir en förmiddagsföreläsning den andra på onsdag. Och sen har vi fredag och sen har vi måndag. Jag har försökt boka dem så att det ska bli någon, i alla fall en dag mellan så gott det går. Så att man hinner räkna i kapp lite grann och hålla sig i fas. Och sen så labben, tänkte jag att vi ska köra ett litet nytt grepp på den i år och testa hur det funkar. För vi har haft tidigare i år en labb där man har gått in och mätt i liten grupp med en liten halvtaskig mätutrustning. Visst, det funkar, men den är lite halvers. Så jag tänkte att i år ska vi testa att göra, jag tar med mig riktiga mätprylar. Och så har jag bokat upp två klassrum så ska vi mäta ljudisoleringen mellan de två klassrummen. Och då får ni vara med allihopa och se hur det går till och lyssna och höra på plats. Alltså hur det är, hur den riktiga utrustningen används. Och sen tänkte jag göra så då att jag delar med mig sen av mätdatan och lägger ut den. Och sen får ni räkna i mindre grupper på kammaren tillsammans. Och lösa ut och räkna fram då de olika uppgifterna för den här labben då utifrån vad det blir för ljudisolering och till exempel. Och sen kör vi en gemensam genomgång av den också. Och det borde inte vara några problem för det är ganska väl tilltaget med tid på de där två tillfällena. Peppar, peppar. Vi körde labben så i fjol på distans och det fick faktiskt väldigt bra feedback. Det var faktiskt lite oväntat att köra en labb på distans, men det gick överraskande bra. Men i år kör vi den alltså i kött och blod igen. Så får vi se. Okej. Förväntade studieresultat här då på akustikdelen, de lyder så här. Att vi ska beskriva grundläggande begrepp i byggnadsakustik såsom luftljusisolering, stegljusisolering, efterklangstid och absorptionsara. Beskriva hur mätning och beräkning av luft- och stegljusisolering går till. Det är ju labben i ett nötskal där. Och beräkna vägt reduktionstal utifrån resultat av mätning i fält. Ja, det hänger också ihop med labben, men vi kommer givetvis prata om det en hel del på föreläsningarna också. Check. Så. Då ska vi se här nu. Jag tänkte nu att vi skulle faktiskt börja med att lyssna lite grann. För om vi ska prata ljud så är det ju faktiskt det som spelar roll. Det är upplevelsen. Så jag har plockat ihop här en liten samling av olika ljud som kan vara bra, dåliga, eller man kanske inte ska säga bra och dåliga ljud, det är svårt, utan det är trevliga och mindre trevliga ljud kanske man ska säga, men det kan ju också variera rätt mycket per person, att det är ju något väldigt subjektivt där, för du kanske tycker att det här låter väldigt trevligt medans du tycker det låter fruktansvärt. Och sen tänker jag också att det finns förmodligen vissa typer av ljud som vi förhoppningsvis alla kan vara helt överens om att det här är ett bra ljud. Det här är ett angenämt väl ljud. Och det finns förmodligen också ljud som vi alla kan vara överens om att det här är buller. Det här är någonting negativt som man helst bara vill bli av med. Men sen finns det mycket däremellan också som är subjektivt. Men vi börjar här då, ska vi se. Vad känner ni att det här, lyssna på det här ljudet och så bara, vad väcker det här för känslor hos er? Jag ska höja volymen, känner jag. Det är lite för tyst nu. Vi kör sådär. Hur många här upp med en hand känner att det här är ett bra ljud? Trevligt. Många händer åker upp. Till princip alla. Vad tänker ni när ni hör det här? Ja. Lugn och ro. Det skulle kunna vara lägereldsbrasan eller öppna spisen för den delen också. Men intressant att det är den också. Det är väl den man är van att höra. För det skulle ju kunna vara en husbrand också om man vill vara elak. Det här. Men det är svårt att säga om man bara får ljudintrycket här. Så den kan ju vara dålig också, den här. Vi ska se, om vi tar nästa här ska vi se. Vad känner ni
inför det här ljudet. Hur många tycker att det är ett bra ljud? Ja, ett par stycken. Hur många tycker att det är ett dåligt, jobbigt ljud? Ja, desto fler. Kanske lite missvisande nu för att det blir så stark volym det här. För det här är ju mer ett sånt här typiskt ljud som är ganska tyst oftast. Och är det någon som har någon anekdot, som har någon erfarenhet av det här ljudet? Va? Jag tänker typ på att man skriver tenta och är stressad. Stress, ja. Vi får ligga på kökssoffan och ta en rast. Mm. Har du någon, då har du en sån klocka som... Ja, vi har en klocka för kökssoffan. Ja. Ligger man där och vilar och så. Ja. Jag tänker min farmor och farfar tror jag hade det där ljudet hemma också, typiskt. Och det var också som en ganska lugn och ro miljö. Så det kan det vara. Är det några fler exempel ni kom på? För mig är det egentligen den här klockan är också det här att man speciellt när man ska sova någon annanstans. Så man har lagt sig för kvällen och så är man precis på väg att hälsa på John Blund. Och så hör man det här tickande ljudet. Tyst, tyst, tyst i bakgrunden. Det var kanske bara någon sån här liten batteridliven väckarklocka som stod. Och sen när man har hört det, då går det inte att ohöra det. För då är det som att någon skulle gärna kunna stå med en hammare i huvudet på en och slå. Så att det brukar sluta med att jag får kliva upp och hänga ner den här klockan och så bära ut den i ett annat rum för att jag ska kunna sova. Det är lustigt det där när en ljudstörning på något vis kommer över som en slags psykologiskt tröskelvärde. Och då blir det helt plötsligt det enda man hör. Och det här tycker jag är ett bra exempel på ett sånt typ av ljud. En, två, så var det den där. Oj. Den var lite lång, vi stoppar. Med tanke på er ansiktsuttryck så här så gissar jag att många tycker att det är ett positivt ljud. Det är i alla fall någon positiv information. Säg, handen upp. Man blir glad. Man blir glad av ett sånt här ljud. Har ni sett de här klippen när någon stage så här dold kamera typ på en tunnelbanevagn eller något sånt här. Någon skådespelare går in och bara börjar skratta åt ingenting. Det tar inte särskilt länge så står hela tåget och bara dubbelvikta i skratt. För det är väldigt smittsamt med skratt. Och det är ganska logiskt i för sig. För när skrattar vi? Jo, det är när vi är glada. Det är när någonting bra har hänt. Alltså positiva känslor. Då låter det på det där viset. Och då blir man också glad när man hör det. Och det omvända fungerar säkert också om jag skulle hitta någon med någon som är jätteledsen. Så att det är ju väldigt tydligt kopplat till en viss sinnesstämning. Och ja, men det finns ju också det här typ så här skrattyoga eller någonting sånt här. Att testa någon gång om ni är typ fly förbannad eller mår skit. Och så bara sätter man sig och bara asgarvar i våldet. Då till slut så börjar man skratta åt hur absurd hela situationen är och så börjar man må lite bättre. Jag har faktiskt provat det någon gång och det funkade. Det funkar faktiskt. Man sitter i bilen till exempel ett bra läge när ingen annan som hör hur tokig man är. Så. Det är lite grann det här med känslor. Alltså att om man är ledsen då, eller om man är glad så ler man. Men det omvända funkar också. Att om man ler då triggas hjärnan så att man blir glad. Och det går åt båda hållen det där. Så det är lite häftigt att det går igen också i ljud. Där ska vi nästa. Hur många säger att det där är ett jobbigt ljud? Ja, det är någon sån här äckelkänslor med den där. Man sitter och smacka tugga högt och ljudligt. Det behöver inte vara särskilt... Behöver som sagt inte vara buller. Behöver inte vara starkt. Det är inte decibeltalet som är avgörande. Utan det är innehållet i ljudet. Kan vara. Kör nästa.
här vi skulle lyssna på. Lite fånigt, jag kan inte stoppa dem här. Jag måste gå dit och stoppa dem. Jaja. Hur många skulle säga att det här regnet är ett bra angenämt ljud? Är man ute eller inne? 50-50 ungefär. Det är lite coolt, för då måste det vara det här att av någon anledning så associerar ungefär hälften av det här med att vara inne. Jag håller med, det kan vara absolut trevligt, men är man ute och drabbas av det här så är det inte trevligt. Undra vad det där beror på, varför man hamnar åt det ena eller andra hållet. Det är ju även ett nyttigt ljud, det finns ju information i det här också. För om man hör det här så vet man att det regnar, jag måste klä mig därefter. Behöver inte ens titta ut för att förstå det. Vi provar den där, då ska vi se. Känner igen det här? Och just när man tror att det ska bli tyst så kommer det en gång till och så fortsätter det. Det är ju klassiken det här. När man försöker sova också på sommaren. Men man vet att det slutar allt som oftast med att man får gå upp på myggjakt. Mycket, jag är rätt säker på att skulle man rycka fram decibelmätaren där så är det ju knappt mätbart för det är så tyst. Men ändå så kan det vara som tortyr att lyssna på det. Pricka. Det var svårt det där. Vad känner ni när ni hör det där? Någon? Obehag. Jo, det är... Filen heter typ Earthquake, så... Det är väldigt... doft, lågfrekvent, mullrigt ljud här. Mycket låga frekvenser. Och det bör rimligen framkalla obehagskänslor i varierande grad såklart också. Men det här som man kan säga, det är inte ett angenämt ljud. Och vad finns det för fler ljudkällor som ligger i samma spektra som det här? Kommer ni på någon på rak arm? Buller. Buller, vilken typ av buller? Från trafik. Ja, det skulle kunna vara tung trafik, alltså med typ lastbilar och sånt här. Och det är också stora dieselmotorer som hamn också. Tänk fartygen är ju också klockrent exempel. De ligger i samma frekvensområde och våran reptilhjärna fattar inte att det är en motor som snurrar. Den hör ju att det här är en potentiell jordbävning. Och sen skickar den ut kemikalier i huvudet därefter. Det är ingenting vi väljer. Vi styr inte över den där responsen. Det var ett bra exempel. Har vi fler? Förlåt, vad sa du? Hus som rasar. Ja, det är precis. Det låter nog rätt lika det också, att det blir något. Det är väl det också, tänker jag så att grått. Människorna genom eonerna eller årmiljonerna, de som tyckte att det här var ett positivt ljud, de stannade kvar inne i grottan. Så fick de ett stenblock i huvudet och sen fick de inte föra sina gener vidare till genpoolen. Medan de som tyckte att det här var ett skitjobbigt ljud och sprang för glatta livet, de klarade ju sig och fick föra generna vidare. Och sen har det där itererats fram några tusen miljoner gånger genom historien. Och då är det som vi som lever idag här, det var ju vi som sprang ut ur grottan. Inte gillade det här ljudet. Så. Kommer du på några fler exempel med ljud av den här karaktären? Som ni utsätts för? Mer eller mindre ofta. Musik, ja det skulle det kunna vara. Kanske typ dödsmetallen jag slog på tidigare. För vissa, jag tycker det låter svinbra, men... tung, ja men alltså musiken, ja exakt. Nu tänker jag så här typ... Om du har nattklubb vid bostad, mardrömskombinationen. Vad är det man hör? Och det är precis i samma frekvensområde. Triggar ju igång de här försvarsmekanismerna också. Mycket stressande. Har vi några mer exempel? Oskar. Ja, jag tror faktiskt det kan mycket väl vara nästa exempel till och med som
Vilken var vi på? Var det den eller var det nästa? Ja, det var den, ja. Den där. Nej, det var en annan. Någon snarkare. Ja, den kommer sen. Nej, men åskan, precis. Blixt och dunder. Knallen är ju typiskt lågfrekvent. Och får en blixt i huvudet så är det också väldigt dåligt. Lika dåligt som ett stenblock. Jag tänker i... Men i byggnader och sånt här då, om vi specificerar lite mer. Vad mer skulle kunna låta i de här frekvenserna? Någon som borrar? Slagborren. Mm. Den tror jag faktiskt ligger lite högre upp i frekvenserna. Och inte i de här allra lägsta. Det är en gissning i alla fall. Någon som går? Ja, stegljud skulle det kunna vara. Alltså, speciellt som det jag har nördat ner mig på just trähus. Och tänker det att man går upp och så låter ni falla ner på hälarna. Här händer ju ingenting för vi är ett betongbjälklag. Det är stumt och orörligt. Men gör det här på ett lätt träbjälklag eller på ett villabjälklag så vet ni hur det låter bara. Boom! Det blir som en elefant på våningen ovanför. Där har vi också mycket lågfrekvens. Kommer ni på något mer? Ventilationen, precis. Det är ett klockrent exempel. För den är ju där hela tiden när byggnaden är i drift. Man kan ju inte stänga av den heller. Och har man riktigt otur och befinner sig nära ett sånt här fläktrum. Alltså mitt första kontor på mitt första jobb låg ju så här vägg i vägg mot ett fläktrum. Så det här var typ 70-talsbyggd. Det var gräsligt. Jag höll på att bli vansinnig på det där. Det var ju som tyst inne i rummet. Men det var så här typ. Ni kan säkert föreställa det. Ni vet vad jag menar det här. Alltså att om man sitter och pluggar här någonstans på... Eller någon byggnad alltså, och så slår klockan 18.00 på kvällen så går ventilationen ner i viloläge och så är det som att det bara, vad var det som hände? Det blev tyst fast det var ju redan tyst, men det var som att det bara oh. Och då är det så, den här typen av lågfrekvent som ligger där och fläktrum är en väldigt trolig kandidat alltså att sätta igång den här typen av buller. Och återigen då till det jag började och snacka med det här med att jag tror att buller kommer bli en viktigare fråga att bevaka. Att få en liten oas i hemmet där man faktiskt får ladda batterierna och koppla av och ta det lugnt. Då kan vi inte ha hus och byggnader som har sånt här buller som ligger och hela tiden exponerar de stackarna som ska bo där i. Sen också, jag har rest väldigt mycket. Nu länge sedan sist, men när jag var yngre så reste jag väldigt mycket och jag tänkte, man såg en del av, speciellt när jag åkte runt i Indien och Nepal, och där är ju lite, alltså som ingenjör att åka runt där är rätt intressant att, först och främst att något fungerar överhuvudtaget är väl det mest intressanta, men just hur deras lite mer pragmatiska syn på byggnormer och regler kan man ju lära sig en del av hur man kanske inte ska göra. All right, vi kilar vidare här. Vi ser. Den där som vi... Reverb till och med på den. Ja, I think you get the point. Hur många skulle säga att det här är ett dåligt ljud? I princip 100% eniga. Och det... Den här är också, den påminner lite om myggan fast det är en annan karaktär. Det är också så här att man tror att det är någon som snarkar och sen blir de som tyst och så bara, ja, äntligen. Och så sen och precis, och så kommer den till och så är det tillbaka igen i snurran och så fortsätter det. Never ending. Så det där kan vara oerhört irriterande ljud. Och det här är ett bra exempel på, om man tänker ventilationsbullret som vi pratade om precis. Hur den är i sin karaktär. Men det är någonting som ligger där och bara konstant. Konstant i tid. Den fluktuerar ju inte. Den ligger där och bara stör hela tiden. Det här är ju som mer knäpptyst. Och så då och då så kommer någon intermittent störning som det heter med ett finare ord. Att det bara, och så kommer en topp och så är det tyst. Och så kommer ljudet igen och så är det tyst. Och så kommer ljudet igen och så är det tyst. Och där kan det vara så att den typen av ljud som har den karaktären att de är intermittenta och varierar över tid kan upplevas mer störande. Ponera att man skulle ta de här topparna och den ljudenergin och så smetar vi ut den i tiden så att den blir som rakt bara, att man exponeras för
en tyst nivå men under längre tid, då är den förmodligen mindre störande. Alltså som den där fläkten, nu kommer ni bli medvetna om den för ni har inte tänkt på den förrän jag nämnde den. Men projektorns fläkt här ligger och susar här inne hela tiden. Och det, som, det är nu som, det är okej. Okay. Vi lärde oss uppenbarligen att filtrera bort den. Nu tar jag bara för givet här nu, men jag tror inte att det var någon som satt här och bara våldsstörde sig på projektorfläkten för jag sa det. Men den där typen av ljud kan man ju ändå ha en viss tillvänjningsfaktor, att man som hjärnan lär sig, okej, okay, det där är ett slaskljud som vi kan filtrera bort. Och så ligger den och kör som någon sorts aktiv noise cancellation i huvudet och bara, så ni hör när jag snackar men ni hör inte den där, för den här hjärnan förstår att det där ska bort. Det hade varit mycket värre om det där hade varit en fläkt som sitter och varierar i varvtal. Och så går den upp och så går den ner så här. Så kan det bli ibland med vissa datorer, som att de ligger med någon så här typ någon termometersensor, att när den går till 60 grader så startar någon viss fläkt och så kyler den ner den till 59, då stoppar fläkten. Ja, och då stoppar fläkten och blir varmare igen, så den går över 60 och så kickar den igång igen och så ligger den så här och svajar. Det kan bli skitstörande. Och då hör man ju det helt plötsligt för att den varierar över tid. Det blir intermittent. Men om den bara håller, då är det bättre att man bara, ja men kör fläkten hela tiden då, så att den är konstant. Då blir det inte lika irriterande. En annan viktig aspekt också nu när jag kommer in på den där, för den är ett bra exempel, för den där är ju inte lågfrekvent i sin karaktär, projektorn där. Den där är lite mer mellan högfrekvent sus, för den är en liten högvarvig fläkt som snurrar ganska snabbt. Medan hade det varit, jag vet, alltså ett exempel på en långsamt snurrande stor fläkt, en vindkraftverk. De är ju infraljud och väldigt lågfrekvent mullrande ljud. Så typiskt är att subwoofer, högtalare, stora, pumpar mycket luft, låga frekvenser. Medan diskantelement på de här till exempel, små, så ju mindre desto högre frekvens låter det. Och i alla fall, det finns en viss tillvänjningsaspekt, alltså faktor i det här. Man kan lära sig att filtrera bort det där ljudet. Därmed inte sagt att det inte är ett problem. För det är klart att se det som om det vore att ni har en CPU i huvudet, en dator. Och så sitter och kör någon bloatware i bakgrunden och käkar systemresurser. Det kanske bara går 2% eller något sånt där. Men det är 2% som ni hade kunnat använda för att lära saker istället. Så hade vi haft en ljudlös projektor hade det ju såklart varit bättre. Men det behöver inte vara en katastrof helt heller. Om det däremot hade varit så att vi hade haft ett stort fläktrum alldeles ovanför oss här nu som mullrar på med de här typiska ljuden. Där har vi inte den här möjligheten att vänja oss vid. För att, alltså, det är svårt eller omöjligt att lära sig att filtrera bort de här. Det är ju ungefär som att säga åt kroppen att ni ska filtrera bort en överlevnadsinstinkt. Det är ju potentiell jordbävning. Det kan vara en blixt som är på väg att slå ner i huvudet. Och så ska man bara försöka välja att ignorera det. Så funkar inte kroppen. Utan vi har vissa försvarsmekanismer som sparkar igång vare sig vi vill eller ej. Och de försvarsmekanismerna sparkar förmodligen inte igång av projektorn på samma sätt som de gör av ett mullrande ventilationsaggregat som är dåligt designat. Men jag brukar tänka på det där, alltså just med hur om man designar ett klassrum i en skola, så att får man en bra ljudmiljö här, alltså det är inte störande trafik, det är inga irriterande bakgrundsljud eller något sånt här. Man ser till att det är bra ljudisolering så vi slipper, tänk om man hade behövt höra det som händer ute i korridoren här. Nu är det ingen gångtrafik här, så det är ett ganska bra läge, men bra vägg, bra dörr, stegljud också, att man slipper höra stolskrap från intilliggande salar och gångtrafik där ute. Så det är klart att då går det åt mindre systemresurser och ni kan få in mer kunskap här. Och jag tror att om det så bara är 1% bättre så är det lätt värt det i ett samhällsperspektiv. För ja, den kunskapen kommer ju ligga där sen och bara aggregera under resten av era liv. Och då blir det ganska mycket, även om det bara blir 1% bättre så är det definitivt värt det. Däremot är det ju kanske svårt att räkna hem det ekonomiskt. Alltså att man, ja, det blir ju tyvärr oftast så, tycker jag. Såklart, jag har lite bias när det kommer till det där med att bygga bra ljudmiljöer. Alltså att man kan inte klandra dem heller. Men alltså när man bygger så bygger man ju efter kraven och sen vill man ju inte gå högre än kraven. För det kostar ju pengar givetvis och krånglar till saker och ting. Men att få en bra ljudmiljö
är jag helt övertygad om att det lönar sig. Så den där ser ut som att vi har varit på. Den där då. Ja, det var den där jag letade efter tidigare. Men det är ändå intressant att skicka ut frågan. Va? Hur många är det som tycker att det här är ett mysigt, trevligt ljud? Ja, ganska många ändå faktiskt. För det, tack och lov så är det ju inte så ofta vi behöver lyssna på det här när vi är exponerade för elementen. Utan oftast så sitter man ju på en trygg plats och då är man ju mer så att tacksam över, åh gud vad skönt att jag får sitta här inne i varm och torr och säker. Jag behöver inte oroa mig för att få en blixt i huvudet. Och då kan det nog absolut vara mysigt att bara sitta och vänta ute. Men sen jag har själv något otrevligt, alltså som motorcyklist när man varit uppe och kört i Alperna och så kör man in i ett åskväder, då håller man sig för skratt. Alltså för på den höjden så blir de ganska dramatiska, för man kommer ju ett par tusen meter närmare himlen också när man är uppe och kör, och så kan det gå stenhård åska. Så sitter man där på sin jädra hoj och bara, ja det var ju, finns ju två ställen jag hellre skulle kunna komma på om jag fick fundera en stund som jag skulle sitta på den här, men oftast så går det bra. Här är ett intressant ljud också. Hur många säger att det här är ett positivt ljud? Trevligt. Bra. Det var ganska få. Två stycken i alla fall. Jag trodde det skulle vara fler. Katten som spinner. Och när spinner katten? När den har det bra. Exakt. När den är glad och har det bra så spinner den och låter så här. Så det blir som en djurvariant på det här skrattet som vi lyssnar på. Ja, kanske det skrattet är extremt. Ja, men alltså, djuret, katten är glad och då låter den så här. Och då var det förvånansvärt få ändå som inte tyckte det var ett positivt ljud. Det kan ju vara som en kattallergiker, man associerar det med katter, det är bara jobbigt, det kliar i ögonen. Och någon som har blivit biten eller klöst kanske får sådana associationer. För mig lät det mer som motor som var igång. Jaha, intressant. Ja, det tänkte jag inte ens på. Man kanske, för det är ju svårt, när man plockar ur sitt sammanhang så här så... Hur många var det som inte fattar att det var en katt? Det är typ nästan alla. Intressant. Ja, det sätter ju fingret också här nu uppenbarligen på en helt annan aspekt. Alltså att hur viktigt det är med alla våra sinnen. Alltså vi lyssnar ju inte bara med öronen uppenbarligen. Utan vi behöver annan input också. Och så sen får vi pussla ihop. Från vad säger öronen, vad säger luktsinnet, vad säger ögonen, vad säger känslan och vad säger smaken. Och så sen utifrån det bildar man sig en uppfattning. Och när man bara plockar ut en motor. Vad menar ni för exempel? Vad trodde ni det var? Ja. Men om vi lyssnar på den en gång till då, var det den där? Så. Nu, men vi gasrullen. Ja, precis. Men om vi utgår från att det är en katt, hur många skulle associera någonting positivt med det här då? Ja, ljudet lite grann. Ja, det låter kanske mycket mer för er än vad det gör för mig här. Så kan det vara. Nej, du behöver inte sänka. Nej. Och ett jobbigt ljud när det blir så högt. Ja. Precis, det är en, det blir också, nej alltså om man skulle kört den på, det var en sjuhelsikes stor katt om den låter så där högt när den spinner. Nej men just att svårigheten i att göra ljudexperiment på det här viset är att man, ljuden har ju någon viss referensnivå också och nu exponeras ni för dem på en alldeles för stark nivå, de är ju inte så här höga. Men det jag drog på lite grann så att det ska höras längst bak också så ni hör vad det är för någonting.
Men det var fortfarande ändå ingen överväldigande majoritet här, utan det är som bara just, ja, katter är väl lite special. Antingen gillar man dem eller så gillar man dem inte. Kanske det sitter i. Vi tar någon till. Hur många skulle säga att det här är ett angenämt ljud? Alla vad jag kan säga i princip. Och det är rätt intressant, för det är busenkelt att komma på dåliga ljud, tycker jag. Eller alltså jobbiga, irriterande, störande buller. Det finns det ju hur många exempel som helst på. Det skulle nog vara, alla här skulle kunna komma på några stycken på rak arm om ni bara fick fundera en minut. Men kom på ett ljud som vi alla kan vara överens om att det här är bra, det här är positivt, det här är trevligt att lyssna på. Det är svårare. Det är betydligt svårare. Men det här är ett av dem. Pålande vatten, naturljud och sånt där. För att det här låter ju som det vi, där vi hör hemma med evolutionen. Vi är inte gjord för att sitta inomhus i byggnader. Vi är gjord för att vara ute i naturen. Och där har vi många tusen, hundratusen eller miljontals år av evolution. Att det här är hemma, det här är naturligt, så här ska det låta. Och det sitter kvar än idag. Så just det här pålande vattnet är väl en sån grej. Ljudet av en skog. Alltså gå ut i skogen. Det är en väldigt bra ljudmiljö. Förutsatt att det inte är någon stor väg eller något sånt här i närheten som förstör allting sånt här. Eller flygtrafik eller vad det nu kan vara. Men själv så bor jag ute. Jag flyttade ut på landet för något år sedan. Och, alltså, och få vara ute där och gå ut i skogen bara med hundarna med sig så här, någon tidig morgon eller sen kväll kan det också vara. Speciellt tidiga morgnar är ju helt magiskt. Alltså det är som balsam för själen. Och ljudmiljön är ju en väldigt stor del av det också. Sen är det rätt coolt just det här att hur våra öron, hörseln, fungerar ju ruskigt bra ute i skogen. Det är så lätt att höra. Tänk på det nästa gång om ni går i skogen med någon, hur lätt det är att föra ett samtal. Man hör ju precis. Och så var den här sista. Tror den där va. Det här var ett eget ljud som jag laddade in. Ett ljud som kanske inte betyder så mycket för någon. Men för mig så är det här nog det coolaste ljud jag hört i hela mitt liv. Och det var min ofödda son som jag fick lyssna på. När vi var inne och gjorde någon sån där check. Första gången för att höra hans hjärtslag och så här. Så det blir som bara... Ja, det är inte mycket för världen det där, men det kan ändå vara så extremt, extremt starka känslor som blir associerade med ett ljud. Trots att det bara är så här lo-fi, ultraljudsmojäng liksom så. Som är inspelat med en telefon och det enda som bara, wow, kommer aldrig glömma det där. Aldrig någonsin. Det är som en tågräl som en tåg som kör åker till bilen. Ja. Ja. Har ni något sånt där ljud som ni kommer på rak arm som är det coolaste ni kan komma på, eller trevligaste eller bästa? Det kan vara personligt också, man behöver inte dela med sig om man inte vill, men om ni har något med. Det kanske inte behöver vara så extremt speciellt som att höra sin ofödda barn, utan, men har ni något sånt här ljud som ni vet att det här är som det är som att ta upp och tjack, bara injicera, när ni får lyssna på. Har ni något sånt? Ja, det är, ja, där är också som en naturljuden. Jag tänkte på det själv faktiskt nu när du säger det. Nu när det börjar tina fram och så att man varit ute och gick på någon morgon och så bara, nu är fåglarna här. För de har som varit tyst och sen kommer de bara, jo, jag får gås ut nu bara, jag tänker på det för att det är så jävla nice. Klockrent. Har vi några fler sådana exempel? Mycket trogivande. Jag håller med. Jag växte upp ute i skärgården och var väldigt mycket där när jag var liten också. Så jag vet precis vad du menar. Fler exempel. Kor som går bet av Roma. Ja, kor. Landet. Återigen, natur, ljud. Har du något mer?
Det finns en ganska uppenbar som jag tänker borde vara relevant här. Jag tänker på musik. Ni har säkert alla någon favoritlåt som när ni lyssnar på den här låten så blir ni på jäkligt gott humör. Det är någonstans där också det verkligen fastnar för mig det här med ljudintresset. Alltså att det är bara en tryckförändring i luften som bara varierar med en viss amplitud och frekvens som kan göra att man får gåshud på armarna. Alltså hur jäkla coolt är inte det? Alltså jag vill bara veta varför. Vad är det som händer? Vad beror det där på? För av alla konst- och kulturformer så tror jag att musiken är nog fasen den häftigaste av dem alla. Det går säkert så här att man går i något galleri och så tittar man på en tavla och så bara går det typ för en. Men alltså en låt alltså, en musik, det känns som bra mycket mer sannolikt och tillgängligt än att bara titta på en tavla och få samma effekt. Alltså det. Det är en mäktig konstform. Ja. Nej, men klockan, oj, springer iväg 14:00. Här är väl läge att ta en liten bensträckare tror jag, vila hjärnan så köra vidare så. Vad ska vi ta? Vill ni ha en femma eller en tia? En 10 minuters. Perfekt. 10:50 kör vi det. Thank you.
Yes. Var det lågfrekvent eller? Ja, alltså, hela tiden. Oj. Efter jag hade flyttat ut fick de underkänsel på besiktning och fick bygga om det där. Ja. Det var ganska nyår. Mm. Fick 2014 kanske. Oj då. Ja, det var ju surt. Ja. De missar fortfarande. Jag förstår att de fick igenom från början. Nej. De fick underkänt en gång från besiktning sen. Mm. Lyfte upp taket istället. Mm. Ja, det är väl en sån grej alltså, när man gör besiktningar såklart. Alltså, testa där det är som störst chans för underkänt. Det vill säga den som är närmast. Ja. Och blir det bra där, då vet man att då är det okej. Okay. Ja, vilken marrum. Ja, men vi kör på. Klockan är ju mer än 10 över nu. Vi matar vidare. Så. För att sammanfatta här lite snabbt som ljud. Här är ju olika bilder nu på olika ljudkällor som kan vara både bra och dåliga, men ja, det lite fundersam blir man när man ser en del av dem. Mobiltelefonen där nu, som de, nu ser de inte riktigt ut så där längre, men det kan ju vara en. Det är ett bra ljud i det att när den ringer så vet man att det är någon som vill nå mig. Det är en information där, alltså en uppmärksamhet som påkallas. Men det kan också vara ett problem om den ringer till exempel nu för att någon av er har glömt stänga av ringsignalen och så söker någon er. Då blir det en störning. Regnet, den har vi pratat om. Det är ett bra exempel på ett både bra och dåligt ljud. Här, gatumusikanterna. Duktiga gatumusiker är ju jättetrevligt att lyssna på om man bara går förbi dem och står och lyssnar en stund eller något sånt här. Men några före detta kollegor åt mig berättat att de hade ett sånt här gäng som stod på gatan nedanför deras kontor. Bara dag ut och dag in och så var det samma repertoar. Det blev problem av det där, såklart. Då blir det ju riktigt jobbigt även om de är duktiga, för man får inte vara i fred. Här däremot har vi den här bilden, den här ljudmiljön. Den är vi nog ganska enhetligt överens om att det där är någonting positivt. Sen där uppe i mitten till höger där. Där har vi väl kanske det viktigaste ljudet av dem alla. Mänsklig kommunikation, tal. Det där är ju att överföra idéer och kunskap och utbyten. Och det är det där som gör att vi växer som individer och som samhälle och som civilisation. Den är ju absolut kritisk, den bilden. Just samtalet. Och återigen det som jag var inne och sa, det här var visst, jag är väl lite bias i det där också, men alltså som ett bra rum här med bra kommunikationsmiljö förbättrar ju förmågan att kunna överföra idéer mellan varandra och ett utbyte. Det är ju inte bara en enkelriktad kommunikation från mig till er, även om just en föreläsning är lite mer av en monolog av sin natur. Men jag får ju tillbaka väldigt intressant information från er också, och ju bättre jag hör vad ni säger, desto bättre jobb kommer jag kunna göra i framtiden. Så det hänger ihop. Ett litet sånt exempel att titta på oss runt här. Det finns inga väggabsorbenter i det här. Jag har lite anslagstal, men jag tror inte de är så superhäftiga förmodligen. De är nog rätt hårda. Men bakväggen är hård. Så här är ju som. Det är ju lite klang här inne. Men när vi projekterar skolor nu, nyproducerade, då sätter vi alltid upp absorbenter på bakvägg och sidovägg så att man får bort mycket av den här klangen.
Och då blir det mycket lättare för er att höra vad jag säger. Det blir mer direkt ljudtalat, alltså det jag faktiskt säger, och inte så mycket klang som förstör. Och jag tror också just det här nu med mera distansmöten, hybridmöten och sånt här, då blir det också extra viktigt. För det är som att ni som är här i rummet, så även om det är lite halvtaskig rumsakustik här inne, så ni läser på läpparna, ni ser kroppsspråket, ni förstår sammanhanget, så ni har andra sinnen som hjälper er att tolka den här informationen. Medan om ni hade hoppat in på en livestream och lyssna på det som kameran visar och det som micken tar upp här, så är det svårare. Visst, det här är väl en viktig aspekt. Det är en närmick. Micken sitter ju här nu på min kavaj, vilket gör att jag får ju in kanske 95% direkt ljud och väldigt lite rumsklang. Medan om man har en mick, konferenstelefon, ett konferensrum som är dåligt, och så ska man försöka köra ett online-möte, det kan ju bli för taskigt. För då kanske man har en dålig mick som plockar upp mycket av den här klangen, och det är hopplöst. Motorcykeln, en av mina största intressen. Kanske inte just custom-hojar, men det är ju en bra exempel på sån här, man kan få gåshud av att lyssna på medan andra bara, men åh, så kommer tänka på det South Park avsnittet när de åker runt med, wow, kolla vad de tycker coola vi är, de bara, jädra idioter typ. Det kan slå åt båda hållen. En buss. Varför har jag satt upp en buss här på typ nyttigt ljud? Det finns säkert någon obskyr fetisch som går igång på bussljud. Men det är inte det som är det primära här. Det är rätt bra att höra bussen så man inte blir påkörd av den, eller hur? Det är en annan aspekt i det här. Att man hör att den kommer. Bussen låter ganska mycket, så det är ganska lätt att höra den också. Får man en varning, en heads up, oj, ur vägen. Men den är också en väldigt vanlig störningskälla. För är man i en bostad som är nära en busshållplats, mycket start och stopp med tung trafik, då blir det mycket buller och det blir lågfrekvent ljud, och då har vi de här problemen som vi snackade om här tidigare. Sen är ju det där också ett jätteproblem nu med elbilar och elbussar och sånt här, för de blir så tysta, de blir i princip för tysta. Så det blir farligt. Vi hör inte att de kommer och så bara plopp, blir man en blöt fläck. Så att man får börja nu tillföra artificiellt ljud i fordonen för att man faktiskt ska höra att de kommer. Och det för oss in på en annan ganska intressant aspekt på det här med ljudet, att vad är det som säger att den ska låta just som en förbränningsmotor? Det är som en historisk grej. Blinkersen är en sån grej, bara klick, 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 klick. Det kommer ju från när det var ett relä som slog till. Klick, klick, klick. Det finns ju inga sådana relän i dagens bilar. Men ljudet lever kvar. Alltså en simulering av ett relä. Även om det är bara någon knäpptyst elektrisk mackapär som sköter blinkandet åt den. Men det har blivit som en del av kulturen och så sen lever det kvar. Och det finns säkert mängder med andra sådana exempel på alltså ljud som bara... Det ska låta på det här sättet, för det är så det alltid har låtit. Ja, sen finns det ju också så här utrotningshotade ljud. Framförallt i de så här gamla klassiska teknik. Alltså det är jag kommer ihåg hur det lät när man ringde upp till internet med ett telefonmodem till exempel, men den yngre generationen har inte en susning om hur det låter, för de har aldrig hört det. Så, den typen av... Där finns det The Museum of Endangered Sounds. Jag tror det finns en sån webbsite där de samlar mycket sådana här ljud som inte finns längre. Det kan vara rätt kul om man är nörd. Men sen är det också perfekt tystnad är ju inte heller det man eftersträvar. Tystare är ju inte alltid bättre. Men det ska ju vara rätt ljud på rätt plats. Men sen buller. Det här är ju lätt. Det här är ju busenkelt att komma på. Dåliga ljud. Alla de här exemplen är ju helt uppenbart. Det är inte trevligt att lyssna på. Vindkraftssnurran där. Det är bara... Fuff. Sen tycker jag personligen också att den är rätt så ful. Och den rör sig, vilket påkallar uppmärksamhet. Så bara, titta på mig. Liksom. Och så låter den dessutom. Så sitter det säkert någon lampa som blinkar också. Så här, som fångar ännu mer uppmärksamhet. Så där finns det också mycket som påkallar uppmärksamheten till de där. Det är väl det som är lite svårt där om man ska prata om det är farligt eller skadligt med just vindkraftsbuller eller ej. Det är svårt att isolera endast ljudet från ett vindkraftverk och uttala sig om det. För jag tror det blir som, det är en hel upplevelse av alltihopa. Det förstör lite grann naturbilden och allt sånt här. Så det är
Det stör på olika kanaler kan man väl säga. Det är komplext. En högtrafikerad väg där. Det där låter inte vackert eller bra eller någonting. Det är inte kul att lyssna på en som man gillar motorer. Det där vill vi bara få tystat ner så mycket som möjligt. Och där har vi också någon betongsåg, va? Den där kan jag tänka mig låter riktigt gräsligt. Droppande kranen här. Det kan ju vara skitirriterande. Jättetyst ljud som är knappt hörbart. Men det kan säkert vara lika irriterande som betongsågen. Fast inte lika smärtsamt. Den där är kanske uppe på smärttröskeln. Och att det gör inte ont att lyssna på den för den är så stark. Gräsklippare låter inte heller särskilt spännande. De är också bra om man kan få så tyst som möjligt. Elgräsklippare kanske är en steg i rätt riktning. Jetmotorer är säkert 130 decibel. Det är vansinnigt starkt ljud från de där. Och där finns det som inget heller bra med. Det vill vi bara tysta ner, få bort. Och klösa griffeltavlan där, en sån här klassisk. Jag pratade lite grann innan rasten om det här med att man får gåshud av trevliga ljud. Men man kan ju få inverterad gåshud av gräsliga ljud också. Jag får den när jag lyssnar på Justin Bieber också. Det är ungefär samma effekt som klösa griffeltavlan där. Eller om man gnider frigolit eller något sånt här. Ska vika ut en flyttkartong kan man också få som bara... Och det är som bara... Ah! Vad är det som händer? Det vet jag inte heller riktigt. Alltså bara, vad är det som triggar den här extrema obehagskänslan? Det är någonting. Det är väldigt intressant att det blir på det där viset. Och jag vet inte varför. Sen är också en intressant grej att diskutera kring det här också. Just att om man tycker om ljudet, är det då mindre risk att bli hörselskadad av det? Det är ju så en fråga som jag har fått många gånger. Och för mig när jag tittar på det här rent krasst, fysikaliskt, fysiologiskt, vetenskapligt. Det är som bara, men vad är det här? Det är en tryckförändring i luften. Det är förtätningar och förtunningar av lufttrycket. Och det kan man göra med olika intensitet beroende på hur högt man vrider upp volymkontrollen. Hörselorganet är ju som en massa små känsliga hår som börjar vibrera vid olika frekvenser för att detektera om det är en cymbal eller om det är en elbas man lyssnar på. Och de där håren tål ju bara så mycket innan de går sönder. Då spelar det ingen roll. Alltså de bryr sig förmodligen inte om det är, om jag lyssnar på Meshuggah eller Justin Bieber. Är det samma intensitet som de vibrerar i så går de ju sönder, tänker jag. Vare sig jag tycker om det eller ej. Det är väl bara snarare kanske... Man lider inte av det på samma sätt för att man tycker om ljudet. Men skadorna lär man ju få lik förbaskat. Så tänker jag. Och så, jo, en annan sån här intressant grej man måste nämna i det här just alltså med om huruvida ljud är farliga, skadliga eller ej. Alltså det kan ju vara så att stresstålighet. Så här, men visst, alltså, ni har någon tentaperiod och ni pluggar så in i bomben och bara typ kör stenhårt en kortare period. Men sen får man återhämtning och vilar också. Men om man ständigt ligger där och bara typ pumpar sina 60, 70, 80 timmars veckor. Så är det rätt hög risk att kroppen börjar ta stryk också på sikt. Så, och även om man bara ligger lite för högt men under lång tid. Alltså måttlig stress men ändå över under långa perioder. Det kan ju också vara väldigt skadligt som att köra en kort period väldigt intensivt. När man börjar prata om det här med Arbetsmiljöverket och det här. Alltså att du får maximal ekvivalent ljudnivå under 8 timmars arbetsdag. Den får vara... si och så många decibel. Jag brukar tänka på det så här bara att om man då, ja, då kan det vara så att man har hörselkåporna på sig och så bara ska man bara vad säger du? Och så bara drar man av. Jag hör inte. Och just då så är det någon som startar någon jädra maskin så det bara just när man har lyft av den här. Och då får man ju som en bullerexponering som är momentan. Men den kanske är extremt, extremt stark just då. Och då kan du bara förbruka hela din 8 timmars dos bara sådär. Nu har jag fått det buller jag tål för resten av dagen. Nu får inte jag vara här någon mer. Nu måste jag gå in i en tyst miljö resterande tid. Så det är jäkligt viktigt att när man har de här kåporna på sig att låt dem sitta på också. Tar man av dem. Jag tänker så här att om ni hade skulle gå in i Tjernobyl-reaktorn där det är som värst. Och så har ni någon sån här hazmat suit på sig. Jag ska bara klia mig lite på näsan. Bara öppna upp och klia sig lite grann och stänger igen. Så här bara. Då får man ju en dos av strålning på den lilla stunden. Som är förmodligen kanske det sista man gör. Men så ljudet funkar på samma sätt också. Det är ju även intensiteten. Alltså det är inte bara hur lång tid det är. Alltså även om det är en kort stund så kan det vara jäkligt farligt.
Och en annan aspekt också i det här med just huruvida man störs eller att det blir ett problem eller det. Jag tänker, jag bodde på Ebacka strand tidigare. Där är man exponerad för ambulanshelikoptern och den låter mycket, en helikopter. Men man vet också att varje gång den där flyger så är det förmodligen någon som räddas till livet. Och det väger man ju in i sin bedömning av störningen. Så generellt tror jag man kan säga att man är betydligt mindre benägen att börja klaga och störa sig av en ambulanshelikopter. Om man jämför med någon mopperaggare som står nere på innergården och varvar. Även om den är 10 decibel tystare så är det mycket, mycket mer störande. För det finns ingen värde i det där. Det ena fallet så räddar man någon till livet och det andra är någon som hoppas att gå hem hos tjejerna. Men det kanske inte funkar så bra som de ville. Ska köra ett till sånt här exempel. Nu har jag skruvat ner högtalaren lite grann. Så jag hoppas det blev bättre. Så här. Alla som upplever att följande exempel är störande räcker upp en hand. Nu ska vi lyssna på ett ljud, men jag har även inkluderat ögonen i det här. Nu. Så nu ska vi titta på någonting samtidigt som vi lyssnar och se hur det känns. Let's do it. Hur många händer som har det är inte ett särskilt trevligt ljud allmänt. Myrornas krig. För övrigt så kanske det där kvalar in under det här Museum of Endangered Sounds. För med digital tv har man ju inte riktigt det där längre. Som analog tv mitt mellan stationerna fick man det där. Vi kör experimentet en gång till. Nu ska vi se ett nytt fall. Det är något som händer. Exakt samma ljud, fast jag byter en parameter. Jag byter synintrycket här nu. Och upplevelsen blir helt annorlunda. För det här ska ju låta så här. Det är ju så här, Selja Landsfoss, kan det vara den på Island? Det är i Island någonstans. Otroligt vackert vattenfall. Och vattenfallen låter ju ungefär som Myrornas krig på tv. Det är precis samma typ av ljud. Och här, fattar du fel det skulle kännas att sitta och lyssna på den här. Och så är det bara typ tyst så man kan höra en knappt noll falla. Det skulle kännas helt sjukt. Det ska ju låta sådär när man är i den här miljön. Och gör det inte det så är det något som är fel. Så perfekt tystnad är ju inte eftersträvansvärd. Och här kan ju vara, alltså sitta här och bara titta på den här och bara mysa. Det är ju trevligt, det är ju fint. Kanske inte sitta där allt för långa stunder, för man lär väl bli less på det där också till slut. Men just det här tycker jag är ett sånt klockrent exempel på att vi har ett ljud och så har vi en ljudparameter, vi har en synparameter och så byter vi en av dem bara, och så upplever vi en helt andra. Från jobbigt till någonting positivt istället. Och då kan man ju sen fundera vidare i det termen av det här och bara okej, vi har fler sinnen som vi inte har känsel vad har vi? Känseln, smaken och lukten också som dessutom kommer påverka upplevelsen. Men sen kan man ju extrapolera ännu mer från det där och titta bara personlighetstyp, bakgrund, preferenser, alltså man kanske har någon relation till ljud. Alltså det blir ju som oändligt komplext. Det är så fruktansvärt många grejer som kan påverka upplevelsen av det här. Det kan vara en sak om det vibrerar i stolen när du lyssnar på det. Då blir det en upplevelse. Och är stolen helt stilla så blir det en annan upplevelse. Så vad är en bra ljudmiljö då? Det här ser ut att vara en ganska bra miljö tycker jag, på bilden i alla fall. Är man här långt ute i vildmarken någonstans och tittar på det här, det låter trevligt. Ja, skulle det kunna vara om det är en massa mygg här så att man blir typ svärmad som skulle kunna förstöra det. Men om vi säger att det är inga mygg så är den här antagligen rätt trevlig. Så en bra ljudmiljö skulle jag säga är en miljö som inte störs av oönskat ljud. Så det behöver inte och det kan inte heller vara helt tyst. Det är inte det handlar om. Det ska vara rätt ljud på rätt plats. Och det är ju också lite grann så när man tänker hur ska man dimensionera en byggnad när man börjar prata luftljusisolering och stegljusisolering och sånt där. Det finns ju ingen anledning eller mening med att ta i så man spricker, ta i för kung och fosterland på varenda vägg- och golvkonstruktion man gör. Det behöver inte vara helt tyst. Det behöver vara tillräckligt tyst för att vi ska kunna göra den verksamhet som det är tänkt att vi ska göra i den här lokalen. Då blir det bra. Det får inte vara så ljud som
som förekommer som inkräktar på de önskade aktiviteterna. Och sen också, det är omöjligt, det är 100% omöjligt att bygga på ett sånt sätt så att alla blir nöjda. Det kommer aldrig att hända, inte en chans. Det kommer alltid finnas någon som klagar. Oavsett hur bra eller tyst man bygger. Den här också måste vi titta på, den är riktigt cool. McGurk-effekten. Och vi ska bara lyssna på vad han säger den här nu så. Ba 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 ba. Lyssna på den en gång till men blunda. Ba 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 ba. Märker ni någon skillnad? Ba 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 ba. Ba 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 ba. Jo, jag hör också den. När den funkar, när den här funkar så den är viktig att den som har spelat in filmen har samma språk som samma modersmål som en själv. För det är väldigt mycket alltså hur vi läser på läpparna. Vad som är gjort här att han, det är ju videon. Så jag vet inte vad han säger, om det är baba eller dada. Spela in när man säger typ dada, dada, dada. Och så sen lägger du på ljudet när han egentligen säger ba, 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 ba. Men tittar man på det så kan det låta ga, ga, ga. Så det blir olika. Men det finns massa sådana här exempel på tuben. Så här. Men om man klickar på någon som är från typ engelskan. Då upplevde jag att det funkar inte alls. För jag är inte van att läsa på läpparna på engelska. Men jag är grymt skillad på att läsa på läpparna när det är svenska. För vi gör ju typ inget annat dagarna ända när vi pratar med folk. Och den är riktigt häftig just det där hur hjärnan pusslar ihop ett rörligt synintryck med ett ljudintryck också. Jag ska egentligen prova att spela in och göra en sån här helt egen och se om man kan få den riktigt bra. Sen tänker jag också på det här med bullerkällor. Vad är det som gör om de är störande eller ej? Dammsugare låter ofta väldigt mycket och bullrar väldigt mycket. Om man tar ut ljudmätaren och kollar lite grann, då kommer få höga decibeltal från den. Men det blir ingen störning. För ni vet att ni kan när som helst bara gå och trycka på powerknappen så blir det tyst. Ni har kontroll över den här. Det är ingen sak. Det blir mycket värre om grannen dammsuger och ni tvingas lyssna på det för att det är så dålig ljudisolering. Då är det ett problem, för ni kan inte kontrollera den. Men kan man kontrollera den? Köksfläkten är en sån exempel när man forcerar. Tvättmaskinen, det är ni som väljer när man ska tvätta. Men ni väljer inte när grannen ska tvätta, det är en annan femma. Den är viktig att hålla isär. Och det här brukar man när man pratar om ljudkrav på installationer och så i en byggnad. Så det är som de källor som är byggnaden behöver för att fungera, de inkluderas i ett bullerkrav. Medan typ köksfläkt som forceras, den räknar man inte in i när man ska utvärdera kravet. Då är det väl lite mer i för sig, alltså man kan ju börja titta på det också, men då är det mer en kvalitetsfaktor. Alltså ska man bygga någon premiumbostad eller ej så kan man ju börja titta på sådana grejer. Man köper ibland en dyrare dammsugare för att det ska vara lite mer komfort, för att det inte bullrar. Sen har vi nästa kombination här. Bullerkällor som jag ser men inte kan kontrollera. Det här är ju mer störande. Men det finns en förmildrande omständighet i det här, alltså i det här fallet till exempel när planet kommer så vet vi att bara, ja, när den har flygit förbi och landat så blir det tyst. Det kan vara en förmildrande omständighet. Det kan också vara att man ser en bilen köra förbi eller någonting sånt här och man vet att okej, men det går över. När den där har kört undan så är det bra. Medan om man tvingas lyssna på ett ljud som man inte ser och man vet inte vad det är och man vet inte när det ska sluta heller så kan det vara mer störande. Men jag hade en rätt intressant diskussion här om veckan med miljöhandläggare på olika kommuner på en kurs som vi höll. Och deras erfarenhet att det här är inte riktigt hela sanningen. Det kan vara precis tvärtom också, att när du ser en ljudkälla så blir den mer störande. Så man får väl ta den där med en nypa salt. Det är lite komplext.
kan, alltså, för de tog exemplet där på, om det var någon spårtrafik, järnväg. Och så hade de haft någon sly eller något sånt där. Och så hade de röjt ner slyn. Och då syntes tågen från bostaden. Det syntes inte tidigare. Det var som tunn växlighet. Så de gjorde ju inte ett skvatt för ljudet förmodligen. Så ljudnivån var precis densamma före och efter. Men när de röjde ner slyn så började de se tågen. Och då kom klagomålen också. För att de började se ljudkällan. Och det var lite intressant att det verkar kunna slå åt båda hållen. Men den här är ju inte kul heller. Bullerkällor som jag inte ser och inte kan kontrollera. Den där grannen har fest. Det kan vara rätt jobbigt. Man vet inte hur länge har de tänkt hålla på. Sen kanske de spelar riktigt dålig musik också. Gör saken ännu värre. Om det är dålig ljudisolering så hör man till och med vilken låt det är. Då blir det ett problem. Det är så många olika källor här. Det är ju som musiken är det uppenbara, men även höjda röster. De kanske står och dansar och hoppar och stomljud och slagljud och stolskrap och vibrationer från högtalaren när den står och hoppar runt på golvet. Alltså det är som väldigt mycket. En uppenbar sätt att lösa det här är att bygga bättre hus. Bara tjocka på konstruktionerna, bygg bättre väggar, bygg bättre bjälklag och eliminera flanktransmission via anslutande konstruktioner och sådär. Men det finns faktiskt en ännu enklare och kanske 10 gånger så effektiv åtgärd man också kan göra. Och det är att prata med varandra. För om man går och snackar med grannen innan, bara, jag ska ha fest och vi kommer vara här till 10:00. Kom och säg till om det blir för jobbigt så dämpar vi ner oss. Och bara med det steget så har man förmodligen i princip eliminerat risken för en störning. För då vet de och då liksom bara, förstår, ja, men det verkar vara en schysst lirare där. Så det, de får väl ha sitt kul. Sen givetvis om det blir mer än tillfälligt ändå, varenda helg blir det ett problem. Men gör man någon gång då och då så här, så har man en öppen, rak kommunikation. Det är säkert värt 10 decibel extra ljudisolering. Och jag hade en granne när jag bodde här inne i stan också som var ett parhus. Han var basist. Och det hördes ju klart och tydligt vad han spelade. Han hade ju snudd på att kunna jamma med genom väggen nästan. För lågfrekvent, det är det som går igenom. Basen är lågfrekvent. Men i och med att jag är musiker själv och han var jäkligt duktig på att spela dessutom. Jag upplevde aldrig någon störning trots att jag hörde honom hur tydligt som helst. Medan en annan kanske hade tyckt det var superjobbigt en sån gång. Men också att man har bra grannar, man pratar och man har en öppen kommunikation. Otroligt mycket värt. Sen, ja, jag nämnde ju ambulanshelikoptern, men alltså just sirenljud är ju starkt och det är ju som en form av nyttigt buller. Det finns en information i det här ljudet som inte ska förringas. Så går vi vidare lite grann och tittar lite grann här nu på vad är ljud då egentligen? Jag brukar tänka så här att man kan dela upp det kanske i tre olika aspekter. Ljudtryck, frekvens och tidsvariation. Vi kan börja med att titta på ljudtrycket här då. Så vad är det egentligen? Ja, men det är när tryckvariationer fortplantar sig från molekyl till molekyl i ett medium. Mediets partiklar rör sig inte med vågorna. De är ju helt still och så står de och vibrerar runt sitt viloläge bara fram och tillbaka. Det är energin som transporteras. Inte några partiklar. Det är som ett bra exempel är ju havet, alltså på vattnet, den båt som guppar med. Den rör ju sig, men den står ju precis still där den var. Det här är en liten animation. Det är som när man gör vågen. Det är energin som transporteras, men partiklarna är stilla. Och här är då en analogi då med luftljud. Och i det här fallet så handlar det om longitudinalvågor. Det är som, ni kan ju tänka att det här är ett högtalarmembran som pumpar luften. När man har en sån här slinky så blir det som att man knuffar in vågen i. Nu syns det nog, kanske inte för det som sitter där bak, men alltså att det, här ser vi klart och tydligt en longitudinalvåg. Om högtalarna pumpar luft så
Sen finns det en annan form som blir så här transversal våg, och det är när man kör så här istället. Som en gitarrsträng mer. Det kan vi inte göra med luften, för gasen kan inte ta upp sjukraft. Den kan ju bara ta tryck och drag. Men här ser vi rätt tydligt hur det blir som en våg som far. Men alla de här partiklarna, de står bara still och vibrerar fram och tillbaka runt sitt viloläge. Och där har vi transversalvågen också. Och ljud kan ju färdas även i fasta material. Här hörs det inte så mycket för den är så styr, men så det kan ju bli en kombination av både longitudinal och transversal vågor på samma gång. Beroende på materialets egenskaper. Men ofta är det ju så att man behöver någonting som är, man behöver en yta för att det ska kunna stråla ljud. Men som jag, benet är inte så bra på att stråla ljud, för att det är som en lång pinne. Alltså, så man ska slå här i botten på den här. Det finns som ingen yta som kan stråla ut från den här. Men det här blir mer som en bordskivan, blir mer som en högtalare. Men då kan det vara också så att longitudinalvågor, det skulle kanske kunna vara, tänker en, det går genom en pelare. Och den pelaren i sin tur sätter igång nästa byggnadselement som är ett bjälklag eller någonting sånt, som är en platta. Och då kan det bli jäkligt mycket ljud helt plötsligt. Och så finns det även det här då, som det kan bli då på vatten. Så det här är som en, det blir som en kombo av båda två. Det är både longitudinal, men att det blir också som transversal. Och så här ser det ut när man tittar på en ljudvåg. Vi har lufttryck på y-axeln och sen har vi tiden på x-axeln. Och är det tyst, att vi ligger som i ett viloläge, då är det ju en bar. Det är atmosfärstrycket som är i luften här. Men då, när vi hör någonting, så kommer lufttrycket att höjas och minskas. Öka och minska. Och så varierar det där över tiden. Och beroende på hur snabbt den här variationen äger rum, så kommer det bli antingen en hög frekvens eller en låg frekvens. Och det är också där man tänker då, typiskt den här högvarviga fläkten som snurrar med kanske 4000 hertz, eller ja, 4000 varv per minut. Jämfört med en vindturbin, den snurrar inte alls med lika många varv. Och då blir det ju, vindturbinen blir ju långsamma för tätningar och förtunningar, för att den snurrar sakta och den är stora bladen och det här. Medan den där lilla, den bara hela tiden kommer att passera propellerblad i fläkten. Och då kommer de här förhättningarna och förtunningarna väldigt ofta i tiden. Men sen har vi också ljudtrycket, och det är klart att ju starkare ljudet blir, ju högre det låter, desto mer amplitud får vi på den här. Sen finns det faktiskt också så med amplituden här att man fortsätter att öka och öka och öka volymen, så det blir starkare och starkare och starkare. Men då får man inte glömma att det växer ju åt andra hållet också. Då finns det faktiskt en teoretisk gräns för hur högt något kan bli. Sen tar det stopp. Och det blir ju att när den här nedersta, när det blir vakuum här nere, då finns det ju inga partiklar kvar att dra isär. Och då kan inte ljudnivån öka mer, så där blir det stopp. Och jag tror det blir någonstans 194 decibel eller någonting sånt som det där inträffar. Och det är typ när de sköt upp Apollo-raketerna, Saturn V till månen i Apollo-programmet där, då var de uppe på de nivåerna att det var den teoretiska gränsen för hur starkt ett ljud kan bli. Eller man bränner av en kärnvapenbomb, då blir det också så starkt ljud att det blir, den slår i vakuum i undre kanten. Just det, så amplituden, här var bara en bild på. Man kan ju ha samma frekvens, samma ljud, så man bara varierar amplituden på den där. Kommer nog prata lite grann mer om det senare här också, men det som är intressant är att det är som att hörstyrkan, alltså hur starkt det upplevs,
vid en given amplitudförändring. Den är olika på olika frekvenser. Så är man i mitten av frekvensområdet så kan man få ett ganska stort dynamiskt omfång. Om du tänker en bebis som skriker, den ligger så här precis mitt i känslighetsmax. Alltså där vi är som bäst på att höra ljud, det är där, precis där skriker bebisen. Så att det kan gå från väldigt, väldigt, väldigt tyst till väldigt, väldigt starkt med väldigt många nivåer mellan. Medan om man istället jämför en mullrande ventilationsaggregat i rummet intill där har vi inte samma dynamiska skillnad där mellan. Det är som att den kommer upp, den blir hörbar och så sen när den är på max, de kommer ganska tajt. Jag har inte vetenskapliga belägg för det, men jag upplever själv att jag tror att det är lite mer som en på-av-switch, det där tröskelvärdet. Att går man över en viss störningsvärde så blir man störd, och sen är det mindre viktigt hur starkt det faktiskt blir. För det är mer hörbarheten man reagerar på. Så är det ju inte på mer högfrekventa ljud där man faktiskt har en skillnad. Där blir det ju mer rimligt att man kanske kan sänka amplituden och komma ner tillbaka under en störningströskel, och så är man nöjd. Sen kan man ju aldrig prata om akustik och ljud utan att prata om decibel. Så vad är det då för någonting? Den är ju en grymt viktig grej att ta med sig från den här kursen, om det är något man ska komma ihåg. Alexander Graham Bell, som var med där, en pionjär när man höll på med telefonen. Och då behövde man ett mått för att beskriva hur mycket mer effekt behövs i systemet för att det skulle upplevas som att det blev dubbelt så starkt. Och då upptäckte man där att det krävs en tiodubbling av energin för att man upplevelsemässigt ska uppleva att ja, det här låter dubbelt så mycket. Nu är det 100% starkare än innan. Då går det åt 10 gånger energimängden. Och så sen ska man fördubbla en gång till utifrån det. Då krävs det ytterligare en tiodubbling. Så det blir därför att man hellre vill jobba med logaritmiskt när det blir så på det viset. Och det här är som definitionen för en bell. Är att en tiodubbling av energin för att uppleva en fördubbling av ljudstyrkan. Och så är ju frågan då bara, ja men decibel då. Ja, det lika gärna kunna vara centibel eller millibel eller kilobel. Det spelar ingen roll. Utan vi har bara valt decibel för att det är smidigaste sättet att ange det här på. För att de ljud vi utsätts för och stöter på i vardagen ligger typiskt mellan 0 till 120 decibel. Vi hade kunnat ange det som 0 till 12 bel istället. Men då hade vi fått hålla på och svamla med en massa kommatecken, och det blir ju ingen glad av. Utan det är ungefär som vi ska ange hur långt det är till sävar, så kommer vi förmodligen ange det i kilometer eller mil, inte i millimeter eller nanometer. Utan vi tar det som är lämpligast för ändamålet. Och det är också därför som den heter så här. DB. Litet D, stort B. Det var ju bell. En bell, det är ett B. Och så kör vi decibel. För det ser man också folk som inte har gått den här akustikkursen. Då skriver de ibland kanske dB med små bokstäver. Eller stort D och litet B, decibel. Men vet man det där, att man ska ju inte skriva kilometer med stort K och litet M. Utan det skriver man ju litet K, litet M. För det är ju så prefixet fungerar. Och sen då det viktigaste att komma ihåg här också. Att decibel är ett förhållande. Det är inte en fysisk enhet. Det här är inte någon sån här S-enhet såsom sekunder eller meter eller någonting sånt, utan det är en ratio, det är allt vad det är. Och den kommer från den här formen. Ljudtrycksnivån, L som är level, P som är pressure, ljudtrycksnivå. Det är därför det oftast, så fort ni handlar om någon ljudnivå eller av något slag, om ni ska läsa krav eller någonting sånt, så står det angivet som L, och det är för att det är level, nivå. Och nivå är ju någonting i förhållande till någonting annat. Dimensionslöst. Så den kommer från här att man har ett uppmätt ljudtryck, pressure, P i Pascal. Och så har man en P-ref där, reference pressure. Och där har man valt då bara att P-ref är 20 mikropascal. Vilket motsvarar det tystaste ljudtrycket som en människa kan förnimma och uppleva. Det har man satt som referensnivå. Så det vi gör är att vi jämför bara att hur många gånger starkare är det här ljudtrycket som vi mäter här i den här punkten i relation till det tystaste ljudtrycket som människan kan höra.
Och det kan ju vara allt ifrån 1000 gånger starkare till 1 miljon gånger starkare. Det blir en rätt bred skala däremellan. Och därför är det rätt smidigt då att göra en övergång och titta på det som en decibel istället. Logaritmisk transformation där. Och tian här, varför har vi den där? Jo, det är som i deci, det är en faktor 10. Det är därför det står 10 i formen också. Och kvadraten där också, den har man för att få fram det effektiva ljudtrycket. Man vill ju veta något mått på, ja men alltså, kraften gång i vägen, alltså om man ska dra ut arbetet för någonting. Jag tar den här stolen och så bringar jag en kraft på den och så drar jag den 50 cm. Då har jag kraften gång i vägen när jag får ut ett arbete. Men om jag då skjuter tillbaka den igen, då är det ju 50 minus, då är det noll. Då har jag ju inte flyttat den egentligen, men jag blir ju fortfarande svettig. Så då är det bättre att titta på det kvadrerade ljudtrycket, så kan vi få fram hur mycket arbete som faktiskt utförs. Och därför blir det en kvadrat där också. En annan sån här väldigt viktig grej som jag tycker ni ska ha med er också från den här kursen, att ni måste få med en liten sån här fingertoppskänsla för bara, vad är mycket och vad är lite för en, när man pratar om de här decibellerna. Att jag hittade här någon anekdot från någon störningsärende med någon pubägare som hamnade i en tvist, och så mätte man och såg att gällande riktvärden överskreds med 12 decibel. Och 12 decibel är ju, det är ju pyttelite om man tittar på skalan, bara hur mycket låter 12 dB, men det är inte ens hörbart. Det är tystare än en mygga som viskar. Men i själva verket så är ju 12 decibels överskridande av kravet extremt, extremt mycket. Det är superstor skillnad. Om det får vara 50 och så låter det 62. Så ett typiskt missförstånd. Man tänker linjärt på någonting som faktiskt är logaritmiskt. Och det är också en sån här vanlig grej med just trafikmängder. Att om den ökar med 3 dB, trafikbullernivån, det är 3 dB är väl inte så mycket. Ja, men det är faktiskt från 10 000 fordon till 20 000 fordon på den här vägen. Vi har dubblerat trafikmängden, ja, då ökar den med 3 dB. Det är ganska mycket, alltså mer trafik om man ser det så. Och det missar man ju lite grann om man bara tänker på det här som ett linjärt samband. Här är en liten termometer då för, som visar med all tydlighet varför det är en bra idé att gå över till logaritmisk beskrivning istället för att hålla den med S-enheter i Pascal. Vi skulle väl absolut kunna mäta det här i Pascal och vara glada också, men tänk er att ni har en hastighetsmätare på bilen som går från 20 till 100 miljoner och så kör ni förbi en fartkamera och är lite osäker på vad som gällde just där. Det blir hemskt att hålla rätt på allting. Det går inte. Och så sen så blir det också så knasigt för att man vet att ungefär 10 decibel motsvarar en upplevd fördubbling eller halvering. Då gäller ju det här och det gäller lika väl där. Oavsett var på skalan du är så är det fortfarande det sambandet. Medan upplevd fördubbling och halvering då, ja det är om du går från 100 till 150 pascal. Men om vi pratar om en långtradare, då handlar det om att gå från 200 000 till 700 000. Så du får inte ut några användbara vettiga samband när man sitter och jobbar i pascal med den här. Men gör vi den här logaritmiska transformationen, då blir det busenkelt att jobba med det här. Väldigt, väldigt trevliga tumregler. Jag kommer komma in på dem mer också så småningom här. Men kort sagt kan man säga alltså att 1 decibel brukar man säga är minsta hörbara skillnaden. Alltså minsta förändring i ljudtrycksnivån som en människa kan då detektera. Bara, oj, nu blev det starkare eller svagare. Är det mindre än 1 decibel skillnad så märks det inte. Det är för lite. Man måste vara typ dirigent med absolut gehör eller något för att kunna höra en sån liten skillnad. Och 3 dB någonstans, då börjar det bli en tydlig skillnad. Det hör alla att det blir en förändring när man lyssnar. 5, mycket tydlig skillnad. Och 10, någonstans fördubbling eller halvering. Och en del, de upplever fördubbling och halvering kanske ännu tidigare än 10 dB. Men de tumreglerna gäller ju över hela termometern, vilket är väldigt smidigt.
Det här är också intressant. Om man tittar på 60 decibel. Alltså att om vi rör oss 60 dB på den här skalan från, du vet jag, nyproducerat sovrum. Var hamnar vi då om vi går 60, 25, 85 någonstans. Så hur stor är skillnaden i tryck med en startande långtradare jämfört med hur mycket det låter i sovrummet? Och det är plats med 1 miljon jordklot inne i solen. 60 dB motsvarar 1 miljon. Så där stor skillnad blir det på 60 dB. Den här är också intressant. Ska vi lyssna på hur det faktiskt låter. Nu har jag gjort med brus här då. Vi ska se där. Hej, den var nästan för stark. Även fast jag hade sänkt. Vi får sänka ännu mer här. Ställ den på klockan. Nu lägger den horisontellt ska vi se. Nu då förhoppningsvis. Det är svårt att höra, men ni ser när jag klickar så ni kanske ändå märker att det blir lite grann så här. Men om ni blundar så är det nog inte så uppenbart längre om det blir starkare eller ej. Så det här är minsta hörbara skillnad. Nu ska vi lyssna på 3 dB. Det där tror jag alla hör. Tydligt att det blir tystare när man justerar med 3 dB. Och 5 dB. Det är ganska mycket. 5. Här kan man ju nämna i sammanhanget att vi för några år sedan justerade trafikbullerförordningen att tillåta 5 dB högre ljudnivåer vid nybyggda bostäder. Det är så här pass mycket högre. Den justeringen har man gjort. Och det är klart att man ska öppna och vädra och så låter det så där eller så låter det så där att det kommer märkas. Men det kanske ser inte så mycket ut. Det är bara 5 dB, det är inte så farligt. Bara, jo, det är ganska mycket. Och så ska vi köra 10:an också då. Ja, det är enormt. Så börjar man prata kravöverskridande nivåer med 10 dB eller mer, då är det verkligen allvarliga grejer. Så den här är rätt bra. Och här kan man väl också göra då nu om vi höjer på den lite grann bara. Håll i er nu på första rad så ni inte blir döv här av misstag. Men det är samma förhållanden fortfarande. Och så 10. Även att det är ett starkt ljud eller ett tyst ljud, men vi har fortfarande de här tumreglerna med oss hela tiden. Det är väldigt användbart. Nu drar vi ner den där igen. Sådär. Ja, vi hade 3 timmar schemalagt idag. Då är ju frågan här faktiskt. Man skulle kötta vidare en sväng till på den där. Men skulle vi ha tagit en 5 minuters bensträckare? Det blir lite mastigt annars kanske. Jag tror det. Den är precis 3 nu så kör vi. Tar en kortis. 5 minuter bara så.
Det är svårt att begripa logaritmisk skala. Mm. Det är inte helt logiskt. Nej, den är inte intuitiv. Man är inte van. Allt vi gör är linjärt. Man är ju inte. Nej. Nej, men det är fortfarande, jag jobbar med det här nu sedan 2008 varenda dag. Mm. Och det kommer ju fortfarande inte intuitivt. Så man får liksom tänka en stund, vad betyder det här egentligen? Bland det lurigaste tycker jag som man börjar prata om typ absorptionskoefficient på en sån här platta i taket. Då har du en alfavärde som går från 0 till 1, alltså 0 till 100% absorption. Om du då har 0,99 eller 0,95, så då låter vi en första anblick som att det är ju inte så farligt. Men det är ju 4 dB. Alltså det blir ju det blir ju rätt duktig skillnad faktiskt på hur mycket som kommer tillbaka när man börjar tänka ur det perspektivet. Så det här tar ett tag och vänja sig vid. För lång tid egentligen. Det var bättre om man bara använde en vanlig skala. Ja, fast du... Ja, men det är så att det funkar ju inte, men det är bättre. Ja, men just de här tumreglerna med 1 dB, 5 dB, 10 dB, de är väldigt användbara. Mm. Det kommer man långt med. Man kan göra en hel del huvudräkning med det också faktiskt, bara om man har det med sig. Så han spelade egentligen dubbelt så högt som man fick på den där pubben. Ja, det här var ju 10. Så får du ännu större skillnad då. Mer än dubbelt så högt. Mer än, ja. Betydligt mer än dubbelt. Ja, precis. Så. Ja, nej. Nej, men just decibellen är som en väldigt stor källa till förvirring. Vad är det för något egentligen? Det är bara en ratio, det är det man måste komma ihåg. Dimensionslös. Den har ingen enhet.
Vi matar vidare. Nu har vi pratat om ljudtryck fram tills nu. Nu ska vi gå över och snacka lite grann om frekvens då, som är den andra parametern för hur man kan beskriva ett ljud. Och det här är en liknelse som jag tycker är rätt bra. Alltså om man tittar på en bild så är den uppbyggd av olika färger. Konstnären här använder olika färger på sin palett för att måla upp en bild beroende på vad de ska måla för någonting. Och vad är färg då? Jo, men det är ju ljus i olika våglängder bara. Det är vad det är, en färg. Och analogt då. Ett ljud är ju uppbyggt av olika frekvenser. När vi lyssnar på den här enda ljudkällan som går, den här fläkten i projektorn till exempel, så är det ju som ett sus. Så det är ju inte bara en frekvens, utan det är väldigt många olika frekvenser. Men de relaterar sannolikt allihopa till fläktens varvtal och fläktens storlek och så här, man får olika resonanser. Hade det varit lite större diameter på fläkten, samma varvtal, då hade den låtit på ett annat sätt. Hade det varit mindre diameter på fläkten, så hade den låtit lite mer högfrekvent och så vidare. Och sen beroende på hur snabbt den snurrar så blir det olika frekvenser som exciteras av den där. Så, det blir som motsvarigheten då. Och i fallet då med paletten som konstnären har för att måla med olika grönt eller röd eller blå färg, så vi akustiker då, vi delar ju upp frekvensspektrat här i olika, ofta i tersband som vi har gjort här nu. Man tittar, det är som en datapunkt här vid varje grid, så den är lite hackig och sådär. Men i själva verket så är det ju oändligt många olika frekvenser i rena toner som adderas ihop. Så det beror på hur högupplöst man tittar på ljudet också. Men vi kommer titta lite mer på det sen också, varför man inte... Det är återigen så här, det beror ju på vad man ska göra. Så det är som att, varför tittar vi inte alltid så här superhögupplöst, alltså att vi får en extrem precision på varenda ljud vi ska analysera? Jo, men det är för att det är som att ska vi måla ett tak eller en vägg så använder vi en roller. För den är väldigt lämplig för ändamålet. Den är inte särskilt precis, men den gör jobbet. Och det är därför vi kan titta när vi mäter med till exempel dBA, att vi får ut ett siffervärde, bara att den där låter 40 decibel, säger vi. Det räcker kanske alldeles utmärkt. Men alltså om vi har något specifikt bullerproblem när vi ska jobba med, till exempel tysta ner ett fläktrum som sitter och bullrar, då är vi inte särskilt hjälpt av att bara veta att det låter 54 dBc. Vi måste veta mer. Vi måste veta vilka frekvenser är det som låter här. För beroende på vilken frekvens det är som låter, så måste vi föreslå olika tekniska åtgärder. Hur tjock måste väggen vara? Kan vi ställa upp den på några mjuka mellanlägg så att den är avvibrerad och sånt här? Och då är vi inne på mera detaljerna. Och då måste vi titta med en högre upplösning på den här bilden. Och frekvens är ju bara antalet våglängder per sekund. Då har vi en låg frekvens och vi har en hög frekvens. Lufttryck på y-axeln och tid på x-axeln. Det är fånigt att duken är smalare än den bild som skjuts ut. Det går säkert att tweaka till, men orkar inte. Så vi tittar ju som... Våglängden är alltså det avstånd som den här energin hinner färdas över en hel vågrörelse. En högtalare som har pumpat ut luften, dragit tillbaka den och kommer tillbaka till sitt viloläge. Det är en vågrörelse. Och ljudet färdas med 343 meter per sekunden. Så när den här högtalaren knuffar till en ljudvåg, så tar det kanske, inte vet jag, 100 millisekunder, säger vi, för den att göra hela den här rörelsen. Då betyder att då gör den det 10 gånger i sekunden. Den hinner med 10 fulla vågrörelser på en sekund, om det är 100 millisekunder för en sån där. Och då från den knuffar iväg den där, då åker det iväg en sån här ljudvåg i rummet här. Med 343 meter per sekund. Det hade varit lättare kanske att se om jag hade stått på ett öppet fält och satt upp högtalarna på ett stativ. Och så kör den en sån där vågrörelse. Hur långt hinner den där färdas på 100 millisekunder? Hur många meter? Och det är klart att om det tar länge för den där att göra en vågrörelse, då hinner den där energin färdas ganska långt på det öppna fältet. Medan om den gör en millisekund, alltså 1000 gånger i sekunden, då är det jättesnabbt. Då hinner den inte färdas så långt. För det är alltid 343 meter per sekund för alla frekvenser när vi pratar om ljud i luft. Det gör det ganska enkelt att räkna på, att vi vet att den är alltid det.
När man tittar på stomljud och ljud i olika material, då blir det lite mer klurigt, för då varierar hastigheten beroende på vilken frekvens det är. Då går det olika fort. Men nu pratar vi först och främst här bara om ljud i luft. Och då är den 343 meter per sekund. Och det är så jag brukar tänka, att om det tar kort tid att göra en komplett vågrörelse, då hinner det inte särskilt långt. Tar det väldigt länge att göra en hel vågrörelse, ja, då hinner den åka väldigt långt. Tänk er vindsnurran är ju ett visuellt, för där kan man ju faktiskt se tre stycken blad som bara vuff, vuff, vuff. Den kommer som tre sådana där grejer per varv. Så det blir ju som tiden det tar från vuff, vuff, mellan två sådana där. Det tar ändå en stund. Den är ju tillräckligt lång för att vi ska kunna höra dem som två distinkta toppar. Bara hur långt hinner ljudet åka på den tiden? Det hinner åka ganska långt. Så det blir väldigt lång våglängd på en sån där. Och då är vi nere på de här lågfrekventa och till och med kanske infraljudregionerna. Och tiden, frekvens och periodtid då. Tiden det tar för en komplett vågrörelse kallas för periodtid och betecknas för stora T. Och antalet vågrörelser per sekund kallas för frekvens F. Så om vi bara delar ett genom den tid det tar för en vågrörelse, då får vi ut frekvensen för det där. Och de storheter vi har att jobba med här är då våglängd, lambda, meter, mått på ljudets storlek. Det vill också säga att när man ska isolera för olika ljud så kan man tänka så att ju längre våglängd, desto större hinder behöver man ha för att sätta stopp för ljudet. Det är klart, motsvarande kommer en våg in mot en hamn. Kommer en väldigt stor våg på vattnet så måste vi ha ett stort hinder, vi måste ha en stor pir, annars kommer den bara skölja över. Och det är ungefär så med ljud också. Har vi ultraljud, alltså som något väldigt högfrekvent ljud, då är det väldigt lätt att stoppa för våglängden är så kort så du behöver bara ett litet hinder så är det, den tar sig inte över. Medan är det en subwoofer, då är vi ju nere på många meters våglängd. De är svåra att stoppa, de tar sig igenom. Hur låter den när grannen har fäst? Jo, det låter... Det är de låga frekvenserna som kommer igenom, de tar sig vidare. Ja, frekvens i hertz, hur snabbt ljudet svänger. Kan man definieras på det där viset. Vi vet ju C, 343 meter per sekund. Och vet vi våglängden så kan vi alltid räkna fram frekvensen och vice versa. Och sen har vi C, utbredningshastigheten, meter per sekund. Hur snabbt ljudet fortplantas i ett medium. Och det är bra att känna till just det där att om vi pratar om ljud i olika material, då är det ju inte 343 meter per sekund, för då kan det vara mycket högre än så, men också att det varierar med olika frekvenser så går det olika fort. Jag tror ett exempel på det där med när det varierar med olika frekvenser. Alltså om man kör på en isväg, så har jag kanske hört att om man kör för fort på isvägen kan det vara farligt för att det kan spräckas under isen. Och det är att det blir en våg framför, en våg som färdas med olika hastighet. Och det, jag tror det är det som gör att isen kan gå sönder om man kör för fort. Här var en minnesregel som jag alltid använder. Om man sitter på tentan och är som en isglass i huvudet, det funkar inte riktigt som det ska. Så är det bra att ha den här. Om man, hur var det nu egentligen? Jo, men om vi säljer upp dem på det här viset och så bara, vilken frekvens har våglängden 10 meter? F. C genom lambda, då får man ut den. Ja, då vet man hur man räknar fram den. Eller om man vill veta hur lång våglängd har 200 hertz. Ja, håll för den där. C genom F. Eller bara, vad är hastigheten? Ja, frekvens gånger våglängd. C. Den där är lite bra. Det är enkla operationer, men ibland kan det vara det enkla som är det svåra också. Och här har vi allihopa nu illustrerade som en longitudinal våg här, som en högtalare som pumpar luft här precis. Så avståndet mellan två sådana där toppar. Man skulle lika gärna kunna ta mellan två där det är som glesast också. Huvudsaken är att man bara väljer två samma ställe på kurvan så får man ju ut en våglängd. Här är också en bra bild som visar nu lite olika typer av ljudkällor och hur ljudet indelas efter olika frekvenser på den där. Och här har vi då längst upp, tror jag, är det någon svarv eller någonting, någon verkstads, någon maskin. Och den
ligger ju klart och tydligt i det hörbara området. Det är svårt när man inte riktigt ser vad bilden föreställer. De andra bilderna är förmodligen lite lättare att förstå där. Fartyg. Men ni kanske varit i någon hamn någon gång och hört hur det låter i en hamn. Det kan vara väldigt markanta, lågfrekventa bullermattor som bara ligger där hela tiden. Jag kommer ihåg att jag var i Norge på Lofoten för några år sedan där, på ett hotell, och så var det ju hört i rutten där. Och då hörde jag in i hotellet, där var det ju sån jädrans resonans inne i rummet. Det var ju fartygen som stod alldeles utanför. Och då stämde faktiskt våglängden på motorn i fartyget. Stämde överens med längd och bredd höjdförhållanden på hotellrummet. Så det blev en sjuhelsikes resonans där inne. Det lät svinmycket. Det kommer vi nog komma in på lite senare i kursen också, just på det här med egenfrekvenser och resonans. Men det är sådana där lustiga grejer som kan inträffa om det vill se illa. Men fartyget är ju både i hörbara och infra ljud. Det finns ju likheter där med ljus också. Ultraviolett och infrarött ljus. Det som är högre respektive lägre våglängd på ljusfrekvensen. Samma här också. Ultraljud är ju jättehögfrekventa ljud och infraljud är lågfrekvent. Bilen ger ganska mycket infraljud. Det kanske inte är det första man tänker på, men alltså när ni kör ner vindrutorna så får ni turbulens. Och det är ett klockrent exempel på infraljud som blir. Luftströmmarna virvlar sönder runt bilen. Och det är ganska obehagligt ljud alltså att köra med fönstren nere på en bil. Och det är just för att det är det infraljudet som kan bli väldigt starkt. Och en bil jag hade tidigare hade en taklucka. Och jag minns det att man satte takluckan i ett visst läge. Så blev det en så in i helsikes elak turbulens där. Alltså det var så starkt ljudtryck med infraljud. Så att det var ju tyst. Men det kändes som att man ville typ vända ut och in på sig själv. För att det var sådana vansinniga tryck. Förändringar. Så en luftström som går över vindrutan så bara låg den och slog så här som upp och ner mot över takluckan. Men när man stängde till takluckan lite grann så här så då kom luftströmmen. Då slog den på taket på bilen och inte ner i kupén och då blev det inte det där hemska. Nej, men så turbulensen är en betydande del av trafikljud från fordon som kör. Sen har man ju däck mot däck som rullar. Också förbränningsljud och sådär också såklart. Men sen kan det ju även bli turbulens. Det kan ju bli om det är någon olyckligt utformad backspegel eller något sånt här, så det blir som en visslande ton eller någonting sånt som bara tjuter när man kommer att köra om det blir en dålig design. Det vet jag, det var Nissan Leaf när de byggde den första modellerna där. Så att man tänker att man bara tar en förbränningsbil, lyfter man ur motorn och så stoppar man ner ett batteri och en elmotor i den där och kallar den dag. Men vad händer då? Jo, men då helt plötsligt så när transmissionsljud, motorljud, avgasljuden försvann. Alla andra ljud som var där hela tiden finns ju kvar. Och då helt plötsligt så började de höra just sus från backspeglar och det lät ju för jävligt. Så då fick de börja göra massa vindtunneltester på det där och utveckla nya backspeglar när de hade tagit lös förbränningsmotorn. Medan när man kör en vanlig Nissan med förbränningsmotor och transmission och allt det här, då överröstades visseltonerna från backspeglarna. Det var aldrig ett problem. Men sen genom att ta bort det där ljudet så då framstod de här istället. Sånt kan ju inträffa för övrigt i en byggnad också. Om man tänker att man skulle stoppa in jättebra fönster och ha haft dåliga fönster tidigare. Vad händer då? Ja, men då kommer ni börja höra era grannar mycket tydligare. Det är ju lika starkt som innan. Men det var bara det att det var mycket trafik och yttre störningar som överröstas och man hörde dem inte på samma sätt och så blir det helt plötsligt jättetydligt. För vi människor, vi är ganska kass på att höra absoluta nivåer. Eller inte bara höra, det vill jag inte allt. Vi är ganska, det är, jag vet inte, koka grodan långsamt exemplet kanske ni har hört talas om. Att man sätter en groda i vatten och så kokar man långsamt och sitter den kvar tills den dör. Medan om du tar en groda och så sätter du ner den i jättevarmt vatten, då hoppar den ur direkt och klarar sig. Så vi är dåliga på absoluta nivåer, men vi är jätteduktiga på kontraster. Och det är samma där också, bara att om man får lyssna på ett ljud, bara så här, är det här 90 eller 80 dB? Ja, men, det är inte så lätt att svara på. Men det är jäkligt lätt att svara på vilken som är starkare eller svagare. Kontrasten, den märker vi.
Här har vi också en sån här tryckluft. Den låter ju väldigt högfrekvent. Inte mycket låga frekvenser i den där, men jetstråle ljudet kan bli. Och vad det är, någon såg. Den sågen, om det går högvarvigt där och varje tand som slår i, bara, kan jag tänka, den slår i ganska många gånger per sekund. Att det till och med tar sig in i ultraljudsområdet. Och sen har vi något mer väljud, för om det inte är någon som håller på att lära sig, då kan det nog vara riktigt gräsligt också. Fiol, när man spelar, det ligger lite typiskt där högre upp. Och sen om man har fiol, viola, allt fiol, cello, kontrabas, då skulle det typiskt bli de hoppar längre och längre ner i takt med att storleken på instrumentet ökar. Sen ett annat sånt där ultraljud som ni stöter på ganska ofta i vardagen, det är ju parkeringssensorerna på bilarna. Det är små ultraljudssensorer som skickar ut en sonar egentligen. Som ett eko som studsar och som mäter hur lång tid det tar för reflexen att komma tillbaka. Och utifrån det så vet man, om man hur nära man står nästa bil. Så det var frekvens. Sen har vi nu sista här, tidsvariation. Den här är också väldigt viktig. Och det här är den första, det är väl en mycket vanligt sätt att kvantifiera ljud som man stöter på. Ekvivalent ljudnivå som motsvarar ett energimedelvärde. Och här är också då viktigt att komma ihåg att vad det här handlar om, att det är en integral det här. Det här är ju inte så att vi mäter ljudnivån vid 100 gånger över en tidsperiod och så kör vi ett aritmetiskt medelvärde över det och ser vad det blev. Det är inte så det funkar. Utan vi integrerar ju här. Och vad betyder det? Jo, det betyder att vi tittar på aran. Aran under den här kurvan. I det här fallet har vi nu ett ljud som varierar upp och ner över tid. Det skulle kunna vara en musikstycke man spelar till exempel. Det låter inte lika starkt hela tiden. Det varierar ju jättemycket. Men genom att integrera på det här viset då, över en viss tid, t, och få fram hur mycket energi har vi under den här kurvan. Då skulle vi kunna ersätta det med en ekvivalent ljudnivå som ligger konstant på den här trycket. Och om du då utsätts för ett konstant ljud som inte varierar i tid under, ja, säg att det är 8 timmar då, i båda fallen. Då har du exponerats för precis lika mycket energi i båda fallen. Så det är det som är ekvivalent nivå. Att vi tar någonting som varierar över tid och sen utvärderar vi det på ett sånt sätt så att vi får fram en ljudtrycksnivå i decibel då som motsvarar ett konstant ljudtryck av en viss decibelnivå. Så att den totala exponeringen blir lika. Och här är också från den här så kallade halveringsregeln här. Med 3 dB. Att om kravet, arbetsmiljökravet är 85 dB under en arbetsdag på 8 timmar. Hur länge tål man 88 då? Ja, hälften. För att 88 dB, det är 3 dB mer. Och 3 dB är en matematisk fördubbling. Här, ja, precis. Den här är viktig att hålla reda på. Vi pratar nu mycket om upplevd fördubbling, halvering. Att det krävs 10 dB för en upplevd fördubbling eller halvering. Men rent matematiskt så krävs det 3 dB. Energin. För Alexander Graham Bell, han spesar ju hur mycket energi krävs det för att det ska upplevas. Och det var 10. Men vad vi pratar om här nu är hur mycket energi får plats under kurvan när vi integrerar under dem. Och har du dubbelt så mycket energi så tål du rimligtvis hälften så länge för att få samma exponering i båda fallen. Och sen det andra sättet då som man tittar på det här också är antingen då ekvivalent nivå. Men då finns det ju en annan parameter, maximal nivå. Och båda är ju relevanta. I vissa typer av ljudkällor så är det kanske bara ekvivalent nivån som är relevant. Andra typer av ljudkällor så är det bara maxen som är relevant. Och sen finns det ljudkällor som är relevant för både och. Både ekvivalent och maxnivå. Och i det här fallet, den här är ju rätt kul exempel. För här ser vi att hur känsligt det kan bli med en sån här topp. Hur det kan påverka ekvivalentvärdet. För notera att i det här fallet så är det uppmätta värdet nästan hela tiden under ekvivalentnivån. Men så kommer något där på slutet som bara dundrar till och så bara, då går ekvivalenten upp. Och det är ju också det här logaritmiska. Det är mycket energi här i det där.
Så när man då skrynklar ut den här och tittar på hela aran under kurvan så blir det faktiskt på det här viset. Det är lite grann där som att stå i Tjernobyl-reaktorn och så öppnar man här som ett soten och kliar sig på näsan. Så får man en maxnivå där med väldigt mycket energi fast på kort tid. Vilket gör att totala exponeringen skjuter i höjden. Det här är också viktigt när om ni ska någon gång ut och göra en ljudmätning. Och så kommer en störning. Man står där ute på bygget och ska mäta någonting. Och så sen är någon som bara startar igång en såg eller någonting. Bara en kort skjuts på slutet. Men då blir oftast hela mätningen sabb. För att det har så stor effekt. Och här har vi ett annat fall där man har mer så här intermittenta smällar alltså som kommer. Här blir det ju ganska skumt att bara titta på ekvivalentnivån. För den säger ju inte på ett bra sätt hur upplevelsen blir av det här. Här är ju betydligt mer relevant att titta på maxnivån. Man skulle kunna tänka sig det här också, att om det vore trafikbuller. Så det här kanske är en glest trafikerad väg med en busshållplats ganska nära bostaden. Och då går det en buss och då får man en tydlig topp. Och över tid så är det knäpptyst. Men jädrans när det händer något, eller flyg, när det kommer ett plan och flyger över, då ser det ut på det här viset också. Och så är det tyst över tid. Ja, då blir ju inte ekvivalenten riktigt rättvis. Men om vi backar och tittar på den här en sväng till då, när det är i det här fallet, att den är helt rakt. Det skulle vara om man mäter bullernivån från Essingeleden. Det är bara mata på med bilar hur mycket som helst, konstant. Man kommer aldrig kunna urskilja en enskild bil i en mätning, utan det blir som bara en jämn. Och då blir ju LEQ och LMAX blir samma sak i ett sånt fall. Det blir inga tidsvariationer. Den ligger bara stadigt för att det är så många ljudkällor som kommer hela tiden. Ska man mäta hissbuller så är ju kanske det här ett mer intressant mått att titta på maxnivån. Start och stopp och smällar och sånt där. Sen har vi här några centrala begrepp som är bra att känna till. Vi har ljudtryck, ljudeffekt och ljudintensitet. Och de som är mest relevant för er skulle jag vilja säga, framför allt ljudtrycket. Den stöter man ju på hela tiden. Men ljudeffekten är också intressant. Och ljudintensiteten, den är väl kanske lite mera överkurs. Den stöter ni förmodligen aldrig på. Det är nog bara akustikerna som stöter på den. Men det kan vara vettigt att nämna den i alla fall. Och ljudtrycket avses ju tryckvariationen i en given punkt. Att om jag mäter trycket här så får jag få ett ljudtryck. Och mäter jag det alldeles under projektorn så kommer jag få ett mycket högre ljudtryck. Lite grann samma sak som om jag ska mäta temperaturen. Och så håller jag termometern här och så håller jag den kloss i radiatorn. Så kommer jag få två olika värden. Medans effekten. Ja, men effekten på den här radiatorn, den är ju precis samma oavsett om jag mäter här eller där borta. Så sitter ju den och den strålar ut samma värmeeffekt hela tiden, radiatorn. Och det är så också med en dammsugare. Man kan ju inte säga att den låter ljudtrycksnivån 80 decibel, den här dammsugaren. Det är ju ett helt puckat mått, det säger ju ingenting. Vad man däremot kan säga är, vad är det för ljudeffekt på den här dammsugaren? För den kommer ju att låta lika mycket oavsett om ni kör den här inne eller i ett ekofritt laboratorium. Så kommer dammsugaren fortfarande ha samma ljudeffekt och stråla ut lika mycket ljud. Men hur starkt det faktiskt låter, det beror ju på vad man har för egenskaper på alla ytor runt om en i rummet. Så har man ett rum som är en betongbunker med stenhårda reflekterande ytor runt om. Då kommer det låta ganska mycket, för det kommer ju studsa ljud och ligga kvar där väldigt länge och bygga upp ett tryck. Medan om man gör samma test inne i garderoben som är full med kläder, en walk-in closet, då dör ljudet ut snabbare. Och då kommer det följaktligen bli ett lägre ljudtryck också. Och så kan vi notera också att P, lilla P, det är stor LP, level pressure, Pascal. Och så har du ljudeffekten, det är ju P som är power. Men eftersom att vi redan har använt lilla P så blir det lite jobbigt om vi har level stora P också, för de kan man lätt blanda ihop när man skriver. Så därför är det vanligt inom akustiken att då kör man med work istället, W. Så står det LV, då vet man att det är ljudeffekt. LP, den stöt har jag inte stött på, utan det brukar vara W tror jag.
Men annars inom fysiken brukar man prata om power med stora P. Och sen har vi den där sista intensiteten då med, som är avser watt per kvadratmeter. Hur mycket ljudeffekt har vi per ARA-enhet? Ja, just det, här har vi i bild det jag precis sa också. Temperaturen är ju analogin mot ljudtrycksnivån. Och ljudeffekten kontra radiatorns effekt, den är ju oberoende av rummet. Så ska ni titta på ett datablad för en ny diskmaskin så är det kanske mer relevant att titta på ljudeffekten så att man vet hur mycket den faktiskt låter. För om den tillverkaren anger att den här låter 55 decibel ljudtrycksnivå, va? Jaha, men vad då? Är det på är det på 1 meter eller på 10 meters avstånd? Den kanske är svindålig för att de har mätt den på långt avstånd. Så det är lätt att bara svamla till det där så att det blir helt galet. Men ljudeffekten kan man inte fuska bort, för där finns det ju faktiskt standardiserade metoder som talar om hur mycket som den här källan skickar ut. Det blir lika väl också om man tänker att man tänder en glödlampa i ett rum, så blir det ju olika ljust beroende på om man har mattsvarta väggar eller om man har speglar på väggarna. Har du speglarna så får du många reflexer av den här glödlampan och det blir väldigt mycket ljus som kommer tillbaka. Och det skulle ju i så fall motsvara en betongbunker med stenhårda ytor eller ett klinkrat badrum i ett betonghus. Det blir ju väldigt ljudhårt. Det är för övrigt därför förmodligen så många gillar att sjunga i duschen, för att det är ganska mycket klang där inne och det, ljudet stannar kvar och det blir starkt. Det blir ju inte lika starkt när du sjunger i vardagsrummet som när du sjunger i duschen. Det här är också bara att nämna i förbifarten just. Hur förhåller sig ljudeffekten till den akustiska effekten? Alltså hur mycket det faktiskt låter. Om man har en typisk högtalare och förstärkare så kör vi in 100 watt i en högtalare. Det är ganska taskig, dålig verkningsgrad på den där. Så det är kanske bara 0,3 watt som kommer ut som faktiskt ljud. Och det betyder att om man kan ju teoretiskt sett bara ta ett glas vatten och så skriker man i det tills det börjar koka. Men med den här verkningsgraden så får man nog skrika rätt länge innan det händer någonting. Och man måste skrika ganska starkt. Så det är inte möjligt i praktiken. Men vad det här säger också att om man nu ska köpa nya högtalare och hitta någon fin flashmodell och sånt här, så är det kanske mer relevant att titta på lite mer annan data och inte bara på vad är det för watt i förstärkaren. För låt säga att verkningsgraden är lite högre, då kanske du får ut mycket mer ljud från den som har lägre effekt egentligen. Så det här, sånt här gäller ju marknadsföringsavdelningarna att blåsa här med. Och sen har vi den här då, ljudintensitet. Då tänkte jag tog med mig den här som är ett fint exempel. Effekt per ytenhet, en pannlampa här som är rätt stark. Och beroende på hur jag sätter linsen här nu så kan jag påverka intensiteten. En tight kägla här, nu är det hög intensitet. Mycket watt per kvadratenhet. Mycket watt per kvadratmeter. Medan man kör lite mer vidvinkel här nu. Nu går intensiteten ner. För nu fördelar jag ju, det är ju samma effekt. Men jag fördelar den över en större yta. Eller så koncentrerar jag den. Och så här kan en ljudkälla också fungera beroende på vad den har för direktivitet. Och då blir det ju också så att om avståndet till källan ökar så går förmodligen intensiteten ner också. Av samma anledning som om man tittar på den här med hög intensitet. Och så blir den allt lägre ju mer jag backar. För nu fördelar jag ut den på en mycket större ara. Men det här är som sagt, det nämner jag bara i förbifarten. Den är inte något som man brukar räkna med i vanliga fall. Ja, vi gjorde ju exemplet med en fysisk lampa istället. Där ska vi titta på den här en sväng då. Summa summarum, vad man kommer fram till då, ljudtrycksnivån. Det här är ju som grundformen när man ska räkna fram decibelvärdet. Och så tänkte jag bara visa här nu, vad beror de här olika? Förklara ekvationen, vart kommer allt ifrån? Men då har vi ljudtrycksnivå, det är den vi räknar fram. Level, pressure, LP.
Det här ger oftast en hint, eller ofta, i princip alltid så ger det en hint om vad det är för någon slags nivå vi tittar på. Beroende på vad det är. Och det finns ju fler varianter på suffix och små bokstäver som kan komma till där beroende på vad det är för någonting. D:et i decibel, en faktor 10. Vi har logaritmen där för att få hanterbara värden. Vi har ljudtryck, det faktiska ljudtrycket i en punkt i rummet som vi mäter upp. Och så jämför vi det med det svagast eller tystast hörbara ljudtrycket som är 20 mikropascal eller 2 gånger 10 på 10 minus 5 pascal. Och sen har vi en kvadrat här som syftar till att få fram det effektiva ljudtrycket. Och där har vi också en D som är decib, B som är bell. Där. Och det är den här transformationen som ljudmätaren gör då när man checkar vad man har för bullernivå i ett rum. Den mäter ju trycket men redovisar nivån. Jag tror nog att här är ett ganska bra ställe att bryta. För nu går jag som in i en ny avsnitt här som kommer ta rätt länge. Och jag tror det blir lite too much. Så vi får ta det på onsdag då när vi fortsätter. Så tack för den här gången.